Hej och hjärtligt välkomna till Sverige Live tillsammans med mig, Magnus Sund och Marcus Olsson här. Den gode broder. Vad härligt att få vara tillsammans med dig. Eller hur? Ja. Vi ska ha 4 kvällar tillsammans på temat befrielse. Där vi kommer tala om befrielse, vi kommer tala om onda andar, änglar, öppningar, hur blir man fri, försöka ge så mycket konkreta verktyg vi kan. Och från och med imorgon så kommer vi också ha med oss en mycket god vän från Stockholm, Micke Joffs. Det ska bli spännande. Eller hur? Ja, det ska bli väldigt roligt. Vi kommer börja med en sång och sen så dyker vi rakt in i det här. Magnus, nu kör vi. Absolut. Vi kör på riktigt. Det här är väldigt roligt. Jag tycker det var en väldigt bra sång att ha nu som en introduktion till temat Goodbye Fear, farväl rädsla. För tyvärr är det så många människor som har en aktiv tro på Jesus, som är världens ljus, som ändå är rädda för mörkret. Men vi kommer till det. Jag heter Marcus Olsson, är evangelist och gatupräst här i Göteborg. Så att Göteborg jobbar jag utanför kyrkan mestadels, på nattklubbar, i ett arbete för att hjälpa utsatta kvinnor som tvingas sälja sig för att få mat. I kyrkor naturligtvis, när jag hinner det. Sen reser jag runt i Sverige och världen som predikant. Den här frågan, vem man är så stor. Jag är inte predikant, jag är inte evangelist, jag är inte präst. Det är min uppgift i kyrkan. Jag är en människa skapad till Guds avbild. Jag är en älskad son till himlen. Där är min identitet, där jag är. Jag är en himmelsk varelse, kommer från himlen, lever på jorden som människa. För jag är människa. Och jag är pappa till 2 barn. En son och en dotter. Så att Marcus Olsson som heter, jag är en människa som har fått 2 barn. Jag vänder till mina vänner och jag är barn till mina föräldrar och jag är syskon till mina syskon. Bror och bror till mina syskon helt enkelt, eller hur? Ja, det är du. Så är det. Ja. Så är det. Det var jag då. Det är du det. Och jag heter Magnus Sund, född och uppväxt här i Göteborg. 3 barn, gift med en underbar kvinna. Och vad ska jag säga om mig? Jag har jobbat med hemlöshet under många år genom Frälsningsarmén. Arbetat på olika behandlingshem och varit pastor i lite olika församlingar här i Sverige. Bott utomlands i lite olika perioder och skulle egentligen varit i Sydney just nu där jag har en pastortjänst. Men på grund av corona så får vi inte åka tillbaka. Så jag har en tjänst i Sydney och i väntan på att de ska öppna upp så är vi kvar här i Göteborg. Vilket underbart att få vara tillsammans med dig. De här kvällarna då, vi har 4 kvällar och vi har 3 timmar tillsammans. Och vårt upplägg för de här kvällarna är att vi kommer försöka ta första timmen till undervisning. Där vi kommer undervisa om olika delar, just om ämnet befrielse och andevärlden. Och sen andra timmen, då kommer vi svara på frågor. Så du får jättegärna maila in dina frågor och då är mailadressen mail@visionsverige.com. mail@visionsverige.com. Eller så kan du skriva på Facebook i kommentarsfältet så ska vi försöka hänga med där. Skriv in dina frågor, dina funderingar, om det är så att du har erfarenheter du inte förstår. Eller erfarenheter du bara vill dela så ska vi försöka beta av så mycket vi kan. Och vi är ju inga experter. Det blir man aldrig. Nej, man blir ju inte det. Men vi ska göra vårt bästa och är det så att vi inte har svaret då får vi bara säga att det där vet vi inte. Och sen sista timmen kommer vi försöka betjäna människor. Så om du har ett bönämne, om du har ett behov, naturligtvis om du behöver helande, men framförallt om du har ett behov när det gäller det här med befrielse och onda andar och så vidare, så hör gärna av dig så ska vi be tillsammans med dig och för dig. Och vi tror att det här kommer bli fantastiskt. Vill man
så får man gärna vara med och stötta det här ekonomiskt. Och då kan man göra det på olika sätt, och den informationen kommer här. Om ni var med och ge, så får ni jättegärna göra det naturligtvis. Marcus, hur började det här med befrielsetjänst och liksom den andliga verkligheten för dig? Hur blev det verkligt? Hur började det? Det här är en sån intressant fråga. Jag har alltid haft en andlig verklighetsuppfattning. Mm. Så jag vet inte, jag brukar säga det ibland, lite skämtsamt men väldigt seriöst, att jag vet inte hur det är att vara en materialistisk ateist. Att allting bara är det vi ser. För jag har alltid sett saker som andra inte har sett. Och jag är född sån. Kan vara till viss del mitt samiska påbrå. Tillhör den sydsamiska befolkningen i Sverige. Bor här, men det är mitt ursprung på min mammas sida. Andlighet är naturligt. Kan också vara att så långt man går tillbaka på min mammas sida, så långt man kan som släktforskare där, så har alla varit predikanter, präster, kyrkoherdar, kommunister, missionärer. Så att någonstans så finns det ett DNA av att där tron alltid funnits. Så. Men om vi går in på det här med de här lite mer så här mörka upplevelserna, så vill jag först dela en bild, och den kommer jag dela mer än en kväll. Den är väldigt viktig. Och det är lite för att förstå hur jag ser på det här med befrielse. Det var en farfar och morfar, en äldre man. Det här är bara en påhittad bild, men den är tydlig. En äldre man som hade fått starr på ögonen, gråstarr. Så hans syn var lite grumlig, och han körde bil. Hans barnbarn blev så bekymrade då för sin farfar och morfar. Det är bara en tidsfråga tills han kraschar, såklart. Men han ser ju inte. Så han satt ju långt fram och försökte se då. Så de samlade in pengar till en ögonlaseroperation för att ta bort den här starren. Och han blev opererad, och han fyllde 80 år. Då var ögonen läkta igen, och det var stor fest. Både för att fira operationens framgång, och han fyllde jämnt. Och det sätter sig då barn och barnbarn, och till och med barnbarnsbarn, även om inte de säger så mycket, och säger morfar, farfar, pappa. Hur känns det nu när du kan se? Hur känns det nu att köra bil? Nu är det väl tryggt? Och så var han tryggt. Det är ju livsfarligt. Det är bilar överallt. Och den dumma bilden vill jag skicka med oss. För mig handlar inte den andra medveten om att man söker upp det mörka. Det finns vissa tvistade, skruvade, osunda sammanhang där man kanske har gjort det. Det är mycket möjligt. Men för mig handlar det snarare om att veta vart man inte ska åka. Och hur man kan hjälpa människor som är på väg att krascha. Så för mig är min andliga medvetenhet, det är ett sätt att undvika kollisioner och krascher. Inte att söka upp det mörka. Men jag hade en upplevelse faktiskt som är ganska intressant. Mitt första möte, jag var ung. Jag var på ett läger, i och med att, som jag sa då, på mammas sida så är hela min släkt alltid varit troende. Var på ett kyrkoläger. Och då hände någonting jättemärkligt. Vi pratade om skräckfilmer och monster, och vi hade en kväll, vi gjorde lite sådana här dumheter. Pratade om seanser och mörka krafter och så. Vi gjorde ett litet experiment där. Vi var unga och dumma. Och för er som har sett filmen Sagan om ringen, detta är faktiskt mästerverk i filmhistorien, det är ett öga där som lyser med tor. Det är som symbolen för ondskans ansikte, liksom ondskans blick. Ett öga som brinner, liksom. Ett öga som är på höjden, där, liksom, där linsen är vertikal och inte vågrätt. Långt innan den filmen ens var, vad jag vet, påtänkt, så hade jag en upplevelse då det ögat faktiskt kom åkande genom skogen emot oss. I vår stuga, ja. Och jag såg det fysiskt. Så jag såg ondskans ansikte som just det här brinnande ögat. Så jag såg filmen och försökte, vänta nu. Det ögat jag har sett. På något sätt har de hittat någonting som finns på riktigt. Skapar den här filmen. Och det flög emot oss i huset. Och det blev kallt.
fast en eld normalt sett värmer. Ju närmare kom, ju kallare blev det. Och då hade jag ändå lärt mig sen barnsben, i och med att än en gång familjen var kristen och är kristen. Jesus kom. Och då var det som att någon stoppade hela det här mörkret, hela det här som elden kom inte längre. Och sen blev det en, på något sätt, sen försvann det och blev upplöst. Och rummet fylldes av Guds frid. Det kallas alltså Guds närvaro som är frid och kärlek. Det var mitt första möte med det. Och jag fick prata med mina pastorer. De var inte riktigt med på matchen. Jag hade drömt. Eller jag hade inbillat mig. Eller jag var uppskrämd. Och det var masspsykos. Men det var början på någonting. Efter att ha sett mer saker. Under många år så hade jag ingen som kunde på något sätt. Jag hade ingen som kunde ge mig som vägledning då, va? Vad gör jag med det här? För att vi är inte så vana vid det här i vår, i alla fall inte i vår västerländska tro. Så. Det är mycket vanligare i Afrika och Asien, men inte i Sverige. Så jag läste mycket böcker. Biblioteket. Mitt år som bibliotekskonto då. Det innehöll väldigt mycket märkligheter faktiskt. Mycket märkliga böcker. Men sen var det egentligen efter studenten. Då flyttade jag ner till Malmö. Och hade förmånen att få träffa några brinnande jämnåriga killar. Bland dem en kille heter Magnus. Nu är han EFS-präst, Svenska kyrkan. Och en man vid namn Sven Almqvist. Så Magnus Persson för övrigt och Sven Almqvist. Och de och ett team runt om, de hade erfarenhet liknande mina. Och jag var med där och fick vara med som förebedjare ihop med Sven. Och han hade ganska mycket erfarenhet av det här med befria. Så han var egentligen den första som på något sätt jag kunde ta rygg på då. När det kom till den här formen, hur man ber för människor och med fria människor. Och jag var ju ung, 19 år. Sen fyllde 20 året efter. Men jag var fortfarande ung. Och nu är jag 48. Så nu har jag ändå haft 28 års erfarenhet och själv träna. Så det var så det började. Mm. Och jag har ett favoritcitat av en man vid namn John Wimber. En har stått där förut i det vi kallar för Winyard idag. Och han sa så här att jag gör, nu är det lite Marcus paravaserat så. Men ungefär så här på svenska. Jag gör allt för att undvika djävulen, det djävulska, det mörka och det onda. Jag vet inte om det att göra alls. Men om det kommer i min väg, då backar inte jag. Då kastar jag bort det så långt som möjligt. Så jag slipper ha det i min närhet eller i andra människors närhet. Så någonstans är det för mig en... jag har respekt för det. Men jag har mer respekt för Herren, skaparen, ljuset och kärlekens Herre än vi har för någon djävulskap. Mm. Så. Mm. Ja. Ja. Tack. Jag hade en, inte likadan resa, men ändå liknande resa. Inte uppväxt i ett traditionellt kristet hem, men hade också upplevelser av mörkret väldigt tidigt. Som jag bara visste att det här kan jag inte prata om. Det går inte att prata om. Det finns ingen som förstår det här. Så jag bar ju de här upplevelserna med mig och det skapade ju mycket rädsla. Rädsla för mörkret. Jag hade återkommande mardrömmar. Jag bara visste att det stod någon utanför mitt fönster ibland på nätterna. Såg saker fysiskt manifestera sig i mitt rum och så vidare. Kom med i kyrkan, i Pingstkyrkan. Genom mina kusiner. Men det fanns liksom ingen riktig... Som du beskrev, det fanns ingen riktig kunskap, fanns ingen riktig man kunde fråga. I alla fall var det min upplevelse. Så jag var väldigt rädd för det här med mörkret och djävulen och demoner upp i vuxen ålder. Och så var det en vän till mig som sa att Magnus, det du vandrar i, det är att du vandrar i en synd. Och jag bara, vad menar du? Och då sa min vän så här, du är mer rädd för mörkret än du fruktar Gud. Så du måste bekänna det här som en synd. Och jag tänkte att det där låter ju inte riktigt liksom. Men jag tänkte jag får testa. Så jag gick ut en kväll, en höstkväll. Ställde mig på en sten ute i mörkret och så ropade jag Gud.
Jesus, jag bekänner min synd för mörkret. Jag bekänner min synd för mörkret. Min rädsla för mörkret ska det vara som synd. Och jag avsäger mig det. Och då kände jag att det var någonting som hände. Det var någonting som lättade, någonting som lämnade mig. Och så tog jag på mig mina joggingskor och så sprang ut i skogen. För jag tänkte, nu gäller det att liksom manifestera det här. Nu gäller det att spika i den här spiken ordentligt. Så jag sprang min joggingrunda i mörkret och ropade, jag är inte rädd, jag är inte rädd. Jag var livrädd hela joggingrundan. Men det hände ändå någonting där som blev starten till min frihet. Och sen, ju mer jag växte i Guds kärlek, att han älskade mig, ju mer försvann den här rädslan. Och jag säger, precis som du idag, att jag har respekt för makterna, men jag är inte rädd. Jag är inte rädd längre och har inte varit på många, många år. Så det var någonting som hände där. Och jag tror att det är så viktigt att vi börjar i att det finns ingen anledning att vara rädd för mörkret. Det finns ingen anledning att vara rädd för de onda makterna, därför att de är fullkomligt besegrade. Jesus Kristus är större. Och jag brukar ta den här bilden med att om du är rädd för getingar, det finns ju människor som är jätterädda för getingar. Och där jag jobbar i Sydney så surfar folk mycket. Och tänk dig att du är rädd för getingar och så paddlar du ut på en våg och ska surfa. Och så kommer det två getingar som kommer närmare. De börjar cirkulera runt dig. Och ju närmare de kommer, ju mer stressad blir du där på din surfbräda. Och till slut så är liksom, de är på väg att sätta sig antingen på dig eller på brädan. Och då tänker du att, nej, nu hoppar jag i. Och precis när du tittar ner i vattnet för att hoppa i så ser du att det simmar en vithaj under brädan. Då kan jag garantera er att då hade alla, oavsett hur rädda de är för getingar, stannat på brädan. Därför att det har kommit en större kraft än de där getingarna. Så jag tror att nyckeln till frihet från rädsla för mörka makter, det är dels att få uppleva Guds kärlek, men också att få en uppenbarelse av Guds storhet. I den här bilden så är ju Gud vithajen. Han är den större, det går inte att jämföra en geting och en vithaj. De liksom spelar inte i samma dimension, det finns ingen jämförelse. Att ha Guds fruktan, den här positiva Guds fruktan, gör att rädslan för mörkret, det finns inget utrymme, därför att min gudsbild är så stor och min trygghet i Guds kärlek gör att kärleken driver ut den här fruktan. Vi ska hoppa in lite undervisning, Marcus. Och jag ska börja. Jesus, han säger ju om sig själv i Lukas kapitel 4, vers 18. Säger han så här, Herrens ande är över mig, för han har smort mig till att förkunna glädjens budskap för de fattiga. Han har sänt mig för att utropa frihet för de fångna och syn för de blinda och ge dem förtryckta frihet och förkunna ett nådens år från Herren. Så den här programförklaringen som Kristus ger om sig själv och som sen vi som troende fortsätter är bland annat att utropa frihet för de fångna och ge dem förtryckta frihet. Och det här med befrielsetjänsten, det är liksom ingen specialtjänst som man måste vara speciell för eller ha gått 4 bibelskolor, utan det är för alla troende. Alla troende har del av det här och kan fungera i det här. Det är inte någon tjänst för väldigt kristna, utan det handlar snarare om att leva i lydnad och kärlek till Kristus. Det var att han kom och sa, jag har kommit för att sätta de fångna fria. Och missionsbefallningen säger att vi ska sätta människor fria, vi ska predika Guds rike, vi ska driva ut demoner, vi ska hela de sjuka och så vidare. Så Kristus har förbarmande för de som är fångna och brustna. Och när vi hjälper människor till befrielse så vandrar vi i Kristi fotspår genom att ha förbarmande för de som är fångna och de som lever i brustenhet. Så fokus är aldrig demonerna, utan fokus är alltid människor och att älska människor väl. Och där är befrielsetjänsten en del. Jag personligen, och jag misstänker att du håller med, för jag känner dig ganska väl. Jag tror att det här med befrielse är nästa nyckel som Gud kommer ge till församlingen i Sverige. Vi har sett hur Gud har
vad ska man säga, väckt upp helande, inre helande, det profetiska. Och jag tror att nästa nyckel som Gud kommer ge till församlingen är uppenbarelse om befrielse. Och att fler och fler troende kommer ut i friheten faktiskt. Att kunna förmedla frihet på det här området. Jag tror att det är någonting som Gud håller på att göra. Och då tänker jag så här att man kan komma till församlingen och få förbön för sin fysiska sjukdom. Men vi är också fantastiska läkare. Fantastiska läkemedel. Så församlingen kan hjälpa genom förbön. Men vi kan också gå till sjukhus. Församlingen har fantastiska resurser när det gäller själavård, inre helande. Men vi har också jätteduktiga psykologer. Vi har bra medicinering för den som behöver. Men när det gäller befrielse, då finns det bara en instans att gå till. Och det är Guds församling. Vi kan inte hjälpa människor på något annat sätt än att troende människor sätter de här människorna fria. Du och jag. Det finns inget alternativ. Och om vi ska börja med en definiering här. Och du vet ju att du är fri att hoppa in. Absolut. Så tänker jag att det är skillnad mellan att vara besatt och att vara demoniserad. Och det är en viktig definition där. Jag tror inte att en kristen kan vara besatt. Besatt är ju att du är helt övertagen. Ungefär som det står om mannen som hade legion i sig. När Jesus kommer till honom så står det att han bodde naken bland gravarna och ingen kunde kedja honom. Han hade försökt flera gånger och han rispade sig själv. Och han liksom var helt övertagen av de här makterna. Då är man besatt. Att vara demoniserad är snarare att vara under inflytande. Och då kan man vara allt ifrån till en viss grad på ett visst område. Det kan vara så att du har kanske svårt med att... vad ska vi ta för exempel? Du kanske har svårt med att inte snatta. Och det är ett område. Men du lever i seger och ljus i andra områden i ditt liv. Men just det området har du svårt med. Jag hade en man, han kämpade med självmord. Han sa att Magnus, varje dag så är självmord ett alternativ. Och när vi hjälpte honom till befrielse från just den andemakten så var det som bortblåst. Så hade han seger på andra områden. Så det kan vara att det finns bara ett litet område. Tänk dig att ditt liv är som en tårta. Så är det en tårtbit som är under inflytande. Och sen så kan det sprida sig. Så att det är liksom en grad som du är kristen och är rädd för att tänk om jag är besatt, så kan jag säga att du kan inte vara besatt. Mm. Därför att i centrum av din ande i ditt liv så bor Jesu Kristi ande. Sen kan vi ha områden som sagt var, som är under inflytande. Kan jag lägga till en bild på det? Ja, jag gärna det. Jag tänkte det. Om du tänker att du är ett hus. Du är ett hus. Och antingen har du alltid haft en känsla av att jag tillhör Gud, jag tillhör Jesus. Den här kroppen, den här själen, jag tillhör himlen. Eller har du fått en tro och kommit till tro och varit med om att du har liksom bytt ägare. Nu tillhör jag Gud. Om du har dina källarfönster öppen på vintern. Hur mycket det än inte fanns råttor och möss innan kommer de komma in. För du öppnar ju fönster. Om du är kollektör i kyrkan, tar upp kollekten. Nu talar vi frikyrkan, svenska kyrkans kollekt är ofta väldigt små. Det är mer att man ger symboliskt olika ändamål än att församlingen bärs av det, för det är skattepengar. Nu talar vi en frikyrka där pengarna till kollekten är faktiskt ganska mycket pengar. Och du är kollektör och du varje gång tar lite pengar. Då öppnar du upp ett fönster för girighet. Och så småningom så kommer det området växa mer och mer. Och hur mycket du än älskar Jesus så har du öppnat upp en dörr. Och där kan det komma in mörker. Mm. Så att vi kan som troende faktiskt öppna upp. Eller för att nu vara då jättetydlig. Något som många både män och kvinnor plågas av. Det är porr. Du sitter vid datorn och du vill inte. Men du kan inte låta bli att gå in på din nät. Liksom din surfplatta eller telefon eller vad du har för någonting.
gå in på din surfmotor utan att gå in på den sidan som du egentligen inte vill. Och ju mer du är där, ju mer är fönstren öppna, och då kommer det in, alltså, rent psykologiskt sett, din hjärna förstörd. Du får, liksom, du får förändra det liksom, till triggerpunkter var du går igång på sexuellt. Men även andligt sett så är det fönster öppen till en värld av smuts och jävelskap som får dig att aldrig känna dig riktigt ren vad gäller sexualitet. Så. Bild nummer två, det är att om jag köper ett hus kan det finnas kvar bråte på vinden från den förra ägaren. Och då får man kasta ut det. Man får liksom städa ut. Så ibland kan det vara så att det finns områden i våra liv som vi aldrig har liksom tagit tur med. Hur mycket vi än tror på Gud. Vi har inte gett dem till Jesus. Och det är de kvar. Eller vi öppnar upp källarfönster. Så ibland behöver vinden städas. Huset till Gud. Men det finns ett förråd som vi aldrig har tagit tag i. Eller kan vi öppna upp fönster i källaren så det kommer in skadedjur. Men huset, per definition, tillhör ju Gud. Du och jag träffade ju en man som du hade lett till tro. Ja. Som var en av de högsta i Sverige inom reiki-healing. Ja. Och höll på med olika kampsporter och så här. Och jag tyckte du hade gett honom en så bra bild när det gällde det här med befrielse. För då hade Marcus sagt till honom att tänk dig själv att ditt liv är som ett skepp. Och då har du haft en kapten i ditt liv som du har bjudit in genom dina val. Och med den kaptenen så kommer en besättning. Och nu har du tagit emot Jesus. Du har fått en ny kapten. Och då kommer de flesta, inklusive den förra kaptenen och de förra besättningsmännen, hoppa över bord. Men det kan vara så att några besättningsmän gömmer sig. Därför att de vill försöka vara kvar och sabotera för den nya besättningen. Och då får man helt enkelt tillsammans med den nya kaptenen leta reda på dem och kasta dem över bord så att skeppet blir helt och fullt fyllt av den nya besättningen och den nya kaptenen. Och det var ju det som var introduktionen till hans befrielse. Mm. Och han var ju så glad, då vill jag verkligen kasta de här över bord. Alltså, det roliga var så här, han har hållit på med enligt sig själv och även kan säga och intyga det. Han har fyllt sig med väldigt mycket mörker under många, många år. Så mycket så att hans barn var rädda för honom. Men dagen efter han blev kristen och sa, kom hans dotter fram och gav honom en lång kram första gången på flera år. Så pappa, vad har hänt? Du ser så snäll ut. Och du är så varm. Får jag krama dig? Den befrielsen var kanske den minst dramatiska jag varit med om. Det var inte skrika som man ser på amerikanska filmer. Det var inte massa rökmoln och massa spektakulära saker, utan en av de mest tungt fylld med mörker mot på en minut försvann allting. Han sa, Jesus, kom in. Jag ger dig rätt att kasta ut allting. Du är kaptenen och alla andra gamla matroser och sjömän och pirater. Han sa, det är mycket pirater i mitt liv. Jag ger dig rätt att kasta ut dem. Ja. Och när Kristus kom in, de blev så rädda. Så att de, precis som du själv sa, de valde att lämna, för de kunde inte vara kvar. För att mörker klarar inte av ljusets närvaro i hans liv. Ja. Och det är ju det som är så fantastiskt, att Kristus är så enorm i sin kraft och i sin kärlek, i sin omsorg till oss. Jag hade förmånen att samtala med en man nu i veckan som var. Och han sa till mig att jag i mitt tidigare liv som var fyllt med droger, fester, kvinnor, så kunde jag inte ens säga Gud. Jag var så all ilsk och jag var så arg. Jag kunde inte ens säga Gud. Och hans plan var att han skulle starta en nattklubb. Och den skulle heta Inferno. Och den skulle vara fylld med sataniska grejer. Det var hans plan. Men så kom han till en punkt då han kände att det här går inte längre. Och så fick han höra talas om kristendomen. I början tyckte han att det var jättejobbigt. Men så berättade han för mig att en natt så låg jag i min säng och så sa jag, Gud, om du finns, ge mig kraft att tro på dig. Och så sa han att plötsligt, jag får gåshud, plötsligt så bara kom det en närvaro. Yes.
Och så sa han, jag fylldes med sån kärlek. Och så tittade han på mig, han bara strålade och sa, Magnus, en promille av den där kärleken, om den blir utgjuten över jorden, så blir det världsfred direkt. Ja, det är bra. Och han bara, nu bara strålar han Gud. Han bara strålar, han sa att det här var så starkt, Magnus. När jag låg där i sängen, till slut klarade jag inte mer. Så jag var tvungen att säga till Gud, nej, nu får du ge dig. För jag klarar inte mer. Nej. Och jag tycker det är så underbart med Kristus. Det går liksom inte att jämföra de här två makterna. Nej, men det är det här som är det absolut. Alltså, jag ska vara helt ärlig nu då. Jag, numera, så ser inte jag någon skräckfilm som handlar om djävulskap, satan och djävlar och demoner. För att lika lite som en ungdom eller vuxen man för den delen som har sett krig på nära håll, som har sett sin vän beskjuten i huvudet, som har sett sin kompis och sin hand bortsprängd i mina. Lika lite road som han är över en krigsfilm, för verkligheten är värre än dikten. Lika lite road är jag av det djävulska på film, för verkligheten är värre. Men när jag har sagt det, att verkligheten är värre än Hollywood, så är det någonting som stör mig på Hollywood. Det är att det är nästan så här jämnt mellan onda och goda. Om en kristna ber, kanske är det goda vinner. Om prästen Jesus liv, kanske den onda kraften lämnar. Det är liksom, det är sådär, satan och Gud är nästan jämna. Och de som kämpar mest, antingen med förbannelser eller med böner, den sidan vinner. Det är sån här vågskål. Det har gjort att många av oss tror att, för att använda din bild, Magnus, att de två getingarna och vithajen är jämnbördiga. Ja, precis. Men problemet är att för mig, Marcus, så är jag ett knott. Och i förhållande till ett knott är en geting rätt så kraftfull i storlek. I förhållande till vithajen så är det inte så kraftfull. Så det gäller ju, vem är Kristus och jag ihop? Vem är Jesus och jag ihop? Vem är skaparen, Gud, fadern själv ihop med mig? Då är inte mörkret någonting. Nej. Men Marcus Olsson utan skaparen, utan Kristus, jag är väldigt sårbar för det mörka. Mm. Och det här med att vara sårbar, jag, i min teologi, i min uppfattning, så tänker jag att befrielse är primärt för troende. Jag säger inte att vi inte kan hjälpa människor som inte är troende till att ta emot befrielse. Men jag tänker att befrielse är primärt för troende utifrån Jesus egen undervisning. När Jesus säger att om vi inte fyller det tomma huset så kommer de här makterna tillbaka. Vi läser i Matteus 12:43. Säger Jesus så här. När en oren ande har farit ut ur en människa vandrar han genom öde trakter och letar efter en viloplats men finner ingen. Då säger han, jag vill vända tillbaka till mitt hus som jag lämnade. När han då kommer och finner det tomt, städat och pyntat, går han bort och tar med sig 7 andra andar som är värre än han själv, och de går in och bor där. Så blir det för den människan det sista värre än det första. På samma sätt kommer det också gå för detta onda släkte. Så Jesus, han ger ju en väldigt tydlig bild här att om vi driver ut makter och sen inte fyller det huset, det vill säga personligheten, personen, anden, själen, kroppen med Guds ande, så är det tomt, städat och pyntat. Och då är risken stor att slutet blir värre än början. Därför att de här makterna kommer tillbaka. Och då kommer de inte bara ensamma utan de har hämtat andra. Och därför så tänker jag att befrielse är primärt för de troende. Och då kommer vi in på den här teologiska frågan. Kan en kristen ha en demon? Och där tror ju vi likadant att ja, det kan en kristen. Jag har en pastorskollega i USA, han brukar säga att en kristen kan ha det en kristen vill ha. Och då så säger ju folk att ja, fast jag vill inte ha någon demon. Och det är klart man inte vill. Men då får man ju leva på ett sätt så att man inte öppnar de här fönstren. Eller att man ser till att man har städat ut vinden. Och har man då varit kristen hela sitt liv och så här, va, så är ju risken väldigt liten att det finns något gammalt bröte ifrån någon granne som bodde där tidigare. Men däremot så kan jag ju öppna fönster. Och då talar inte vi om att du föll en gång. Och sen så sa du Jesus, förlåt mig.
Då upprättar han oss med en gång. Det är inte så det funkar. Utan för att öppna en dörr, eller för att använda Markus bild, för att öppna ett fönster, då behöver man falla och sen leva kvar i sitt fall. Mm. Du omvänder det inte, du ändrar det inte, utan du fortsätter. Om vi tar ditt exempel om pornografin. Att det är inte så att om du kollar på porr en gång och sen så säger du Jesus förlåt mig, det här vill inte jag göra. Att det öppnar en dörr och så blir du fylld. Men om du fortsätter att leva i det här, så förr eller senare så kommer du öppna en dörr. Ja, alltså det här exemplet är så tydligt för att det är så många som plågas av det. Och jag har mött så mycket män och kvinnor när jag har predikat som sa prästen har tid att prata lite. Ja, det har jag. Jag har ett problem. Och sen så, jag har så svårt att se på en man eller kvinna utan att tänka något sexuellt. Så jag ser på porr. Vad är det med saker att göra? Nej, det vet ju du så väl. Ser du på porr? Ja, jag kan inte somna utan att göra det. Då öppnar upp en dörr varje kväll. Och det är klart att, jag vet inte om du kommer ihåg den här gamla reklamen. Vasa knäckebröd, du blir vad du äter. Genialisk reklam för övrigt. Nu var det reklam med tv. Jag tror inte det längre finns kvar den reklamen. Men poängen är, du blir vad du äter. Om jag öppnar upp mig för någonting dagligen, det är klart att det får makt över mig. Och då är lösningen egentligen det att när man bakar i en hemkunskapen, om man går i skolan eller vi som är vuxna då, bakar bröd hemma, då lägger man en bakduk över bakduk över degen så det kan jäsa. Och jäst är egentligen svamp. Och Jesus, han använder bilden av surdeg, så jäst då, som en bild på synd. Så länge duken ligger över, liksom, då växer det. Så det är någonting som är hemligt och mörkt, och man inte bjuder in ljus i det, då kommer det bara växa och ta över större del av ens själ och ens ande. Men bara man lyfter bakduken, då upphör som jästprocessen definition, för att jästsvamparna dör av ljus. Och ibland behöver man faktiskt prata med någon. Man börjar liksom bekänna för sin polare. I ditt fall, du och jag pratar, vi är ganska ärliga mot varandra. Mm. Vi delar ju saker som inte är bra i våra liv. Och ibland behöver man prata kanske med en pastorpräst eller psykolog. Gärna pastorpräst i det här fallet, i och med att det handlar om Gud och synd. Så. Prata med någon och säga, det här kämpar jag med. Och bara tala ut det. Öppna upp allt. Och sen såklart säga till Gud, hjälp mig. Så att, så jag ser det, så länge någonting förblir hemligt och du väljer att behålla det hemligt för det är så skamfullt, vad det kan vara, att snatta och vad det kan vara, då växer det. Men så fort vi både bjuder in Gud och bjuder in andra i kampen, då krymper det. Ja. Och Paulus, han talar om det här i Romarbrevet. Romarbrevet 6 och 11 till vers 14. Då säger han så här, så ska ni också se på er själva. Ni är döda från synden och lever för Gud i Kristus Jesus. Synden ska därför inte regera era dödliga kroppar så att ni lyder dess begär. Ställ inte era kroppar i syndens tjänst som redskap för orättfärdigheten, utan ställ er i Guds tjänst. Ni som var döda men nu lever, ställ era kroppar i Guds tjänst som redskap för rättfärdigheten. Och jag tänker så här, att när jag låter synden aktivt vara en del i mitt liv, då ställer jag mig i syndens tjänst. Och det här säger vi ju inte för att ge någon fördömelse, utan vi bara försöker förklara hur de här makterna får makt över oss. Mm. Och Kristus är ju så fantastisk, för han förlåter oss. Så fort vi kommer till honom säger han att jag förlåter dig dina synder. Och vi säger bara Jesus förlåt mig. Och att, precis som du säger, att dela det man brottas med. Att det inte ska vara i mörkret. För ljuset per definition driver ut mörkret. Det är ju inte så att om du öppnar ytterdörren en vinternatt och du har lampan på inne och ser det kolsvart ut, att mörkret liksom kommer in och tar över. Utan det är ju alltid tvärtom. Ljuset tränger undan mörkret. En god vän till oss, han hade en butik, och så kom det in två killar helt svartklädda med tröjor och jackor på sig. Det stod att de tillbad Satan och lite så här. Och så frågade de honom om råd, och då sa han, grabbar, innan jag hjälper ska jag bevisa er någonting. Kom med mig in här. Så tog han in dem i en garderob där de brukade lägga alla kartonger, men den var tom just då. Så stängde han den, blev helt kolsvart, och så stod han där inne en stund med dem, och de här killarna bara, vad gör vi här inne? Och helt kolsvart. Vad gör vi här inne? Och så han, vänta lite, ska ni få se på någonting.
Vad är det vi ska se på? Det är helt kolsvart. Och så han, vänta nu. Och så öppnar han dörren lite grann på glänt och sa han, ser ni? Och de bara, vad menar du? Ja, ser ni vad som händer? Är det mörkret som fyller lokalen utanför eller är det ljuset som kommer in och fyller mörkret där vi är? Ja, det är ljuset som kommer in. Precis. Förstår ni vad jag berättar för er nu? Förstår ni vad jag menar? Och de bara, vi tror vi fattar, för de visste att han var kristen. Han sa det att ljuset som jag tillhör kommer alltid vara starkare än mörkret som ni hävdar att ni tillhör. Fattar ni? Ja, vi fattar. Och det är det som är så underbart, va? Att ljuset har övervunnit mörkret. Och det finns ingen anledning för oss att frukta mörkret. Alltså, egentligen så är det så här. Vi har ju det här, vi har de här fyra kvällarna då, av kärlek till dig faktiskt. Även om vi inte känner det tittare. Så har vi en, liksom, en kärlek till människan och kärlek till mänskligheten. Och kärlek till skapelsen och till Gud, skapare själva. Och om jag ser två pojkar som springer över motorväg med en drake. Sån här som ska flyga i vinden. Eller spela fotboll över. Då springer jag fram och säger, killar, liksom, det här är inte bra, det här är farligt. Så, va? Jag vore ju väldigt elak om jag inte tog det därifrån. För de leker med döden. För bilar är ju snabba och hårda och små pojkkroppar och flickkroppar är bräckliga. När vi varnar för att inte ha uppe källarfönster är det inte för att liksom moralisera. Liksom. Varken säga vi är så himla bra, för det är verkligen inte. Jag är bristfällig och även min kära vän här har en annan brist. Och det är inte heller för liksom få dig att gå runt och tänka, nej, vänta nu, är det en massa fönster i mitt liv? Så här tänker jag. Guds ande är så skön. Så att när jag pratar nu, då vet du vilket fönster det är du behöver stänga. Det behöver inte säga till dig, det vet du själv. För Gud är så skön, han älskar dig. Så när vi pratar nu, vet du vad det är. Och känner, men jag tror inte det är någonting. Nej, men då behöver inte du på att gräva. Du behöver inte liksom gå in i dig själv och gräva djupt för att hitta, är det någonting som finns på min vind eller någon källarfönster. Utan du vet vad det är. Så funkar Gud. Och då vill han ju av kärlek till dig. Så säger han, jag vill inte att ditt liv ska bli fyllt av mörker. Vad säger du? Får jag ta bort det här som skelettet från garderoben? Får jag ta bort de här råttorna och stänga fönstret? Vad säger du? Är det inte godare att ha en lägenhet utan råttor? Mm. Är det inte godare att ha en vind där det finns som foton på familjen istället för skelett? Så tänker jag. Ja. Och där tänker jag också att i stort sett överallt dit jag har kommit i världen så möter jag ungefär samma frågeställning, samma tänkande. Och det är just den där, älskar Gud mig verkligen. Det är som att det är lätt att tro här uppe att Gud älskar mig och att jag kan lita på honom. Men här nere, på djupet av min varelse, så är det man brottas med. Många kristna växer upp med skuld. Man känner sig inte tillräckligt kristen. Man jämför sig med andra. Jag ber inte tillräckligt. Jag läser inte tillräckligt med Bibeln och så vidare. Och att liksom Gud på något sätt, hans potentiella ogillande hänger som en skugga som när som helst kan drabba en. Men det är ju inte sant. Det är ju inte sant. Utan han dog för oss. För att vi skulle få evigt liv. Hans kärlek. Alltså när vi läser första Korinthierbrevet 13 om kärleken. Så skulle vi kunna byta ut kärleken mot Jesus. Mm. Och istället när det står kärleken är tålmodig och god. Skulle vi kunna läsa Jesus är tålmodig och god. Mm. Om du har svårt i din gudsbild att se att Gud älskar dig. Så läs första Korinthierbrevet 13. Och så byt ut kärleken mot Jesus. Och att det handlar om dig. Så här är Guds kärlek mot dig. Ibland så uppfattar vi Gud som, och jag har brottats med det här själv, som att Gud är som pappan som står med pojken vid rödljuset och det är röd gubbe och så säger han, om du någonsin går när det är rött så kommer jag inte älska dig mer. Därför att det är farligt. Och sonen växer upp att om jag någonsin går mot rött så måste vänta till det är grönt. Jag måste vänta till det är grönt. Men det är inte så det funkar. Vi säger till våra barn, gå inte mot rött. Därför att då kommer bilarna. Mm. Så det är inte bra för dig. Mm. Det är enda anledningen till att vi säger gå inte mot rött. Inte för att skrämma, inte för att fördöma, inte för att förkasta.
Utan för att, som Markus sa, det är inte bra för dig. Mm. Utan vänta, min son, tills det är grönt. Mm. Gå bara när det är grönt. Och så står du still när det är rött. Ja, det är så underbart. Ja, alltså ytterst sett så handlar hela vårt samtal egentligen om Guds bild. Om jag säger så här till dig, du som ser det här. Gud ser dig. Vad händer i din tanke då? Gud ser dig. Nej, det var jag visste. Han ser mina synder. Han ser vad jag håller på med. Han ser min falskhet. Är det det du känner? Eller är det, wow, han ser vad jag egentligen längtar efter. Han ser min egentliga längtan. Han ser min, vad jag egentligen drömmer om. Han ser mina sår. Han vill hjälpa mig med min kamp. Och när Gud ser dig, är det inte mer som den här magister med rödpenna som vill hitta fel och göra liksom en bock fel. Utan det är med guldstjärna och suddgum. Han älskar dig. Stjärna, guldstjärna, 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 guldstjärna. Och sen vill han sudda bort det som blir fel. För kärleken, kärleken läker och hela befriar. Och, men om vi inte är trygga med att Gud älskar oss för den de egentligen är. Då är klart man aldrig vågar komma till Gud. Nej. Då får man den där örfilen, den där utskällningen. Men Gud är inte som min pappa som jag älskar, heter Thomas. Hur underbar han är, så är han väldigt bristfällig. För han är människa. Så min pappa är en väldigt dålig förebild för vem Gud fadern är. Fast min pappa är underbar. Och min mamma, Elisabeth, hur underbar hon är, så hon är en väldigt dålig förebild för Gud som är moders hjärta. För hon är bristfällig. Så oavsett hur bra föräldrar vi har haft, så är de så en sån haltande bild för vem Gud är. För Gud är alltid närvarande. Och om du ser det här då, sitter och ser det här och du har haft en pappa som inte har närvarande, eller mamma som av olika skäl i sina sår inte kan ge dig trygghet, då är det klart att det blir ännu svårare att ta till dig att Gud alltid finns där. Men Gud är ingen människa. Han säger det själv, jag är ingen människa. Kristus har blivit människa. Så vi har fått det som ett ansikte i Kristus. Han har liksom blivit människa för världens skull. Men Gud, fadern, finns inget svek i honom. Han blir inte stressad, han blir inte nervös. Han är alltid närvarande. Han har sitt ansikte vänt emot dig. För er är frid. Vi ska bjuda sen, vi besinner sig sen. Det är det sista vi gör ikväll. Vi ska tala ut den. Absolut. Vi ska alldeles strax få ta del av en sång. Men jag vill bara påminna om att ni kan mejla in frågor och bönämne till mejladressen mail@visionsverige.com. Alltså mail@visionsverige.com. Eller skriva på Facebook i kommentarsfältet, så kan ni skriva in frågor och funderingar. Så ska vi titta på det och försöka svara så gott vi kan. Mm. Men nu ska vi få ta del av en sång och sen så kommer vi fortsätta att undervisa ett pass till. Så där, ja. Då är ni så varmt välkomna tillbaka igen till den första av fyra kvällar på temat befrielse. Och ni som redan har, ni som är nya, välkomna in i sändningen. Och för er som varit med, ni har hört att temat och vårt fokus de här kvällarna är inte att vara fascinerad över det mörka. Det är inte att fokusera på det mörka. Det är inte på att liksom lyfta upp eller på något sätt ge det onda utrymme. Det är snarare att inte blunda för det. Utan istället kunna använda Guds ljus för att förinta, för att stötta bort och för att befria människor som plågas av olika former av mörker. Vi kommer ta och svara på frågor. Har du någon fråga gällande... Det kan vara allt ifrån när du har haft någon andlig upplevelse som du behöver få hjälp att förklara, till att du vill ha hjälp i bön för någonting. Någonting som du plågas av eller någon du känner kämpa med eller lever i. Så mejla till mail@visionsverige.com eller gå in på Vision Sveriges Facebook-sida och skriv i kommentarsfältet någonting du vill, någon fråga du har. För det du har, eller någonting du vill ha hjälp med bön.
Och nu Magnus, nu tycker du ska få berätta för oss och dela med tittarna hur du tänker att det onda på något sätt, hur är det som kom till och som, du måste som börja nu i rätt ända. Hur kom det onda till i universum och vad är det onda i förhållande till Gud? Alltså Bibeln beskriver ju till viss del det ondas ursprung. Men mycket är ju också i dölt i mörker och dunkel. Alltså det är ju inte en ABC IKEA-ritning exakt hur det funkar. Men det som är klart är att Bibeln ger ju en världsbild som beskriver Gud som god och skapare till allt liv. Människan är skapad till Guds avbild. Så vi skapade till hans avbild och så vi kallade till hans likhet. Men Bibeln skriver också en mörk, ond, andlig hierarki som lever i uppror och ett öppet krig mot Gud, mot mänskligheten och mot hela Guds skapelse. Och dessa onda andliga varelser leds då av Satan. Och denna ondskan, och det tror jag att du var inne på det, att verkligheten är värre än, än dikten, än filmen. Denna ondskan är ondare än vad du och jag kan föreställa oss. Ondskans makter, de är frusna i sin ondska. Vi som människor, vi har ju ett val. Vi har en valmöjlighet. Gud är alltså en fri vilja. Kyrkofäderna undervisar att det enda som fienden inte kunde stjäla från människan var vår fria vilja. Vi kan välja gott och ont. Vi kan välja Gud. Oavsett om vi lever, vilken ondska vi lever i, så kan vi komma till en punkt då vi väljer Gud. Vi väljer att ödmjuka oss och be Gud om förlåtelse och ta emot hans son. Men ondskan är fast. Dessa varelser är helt utan ljus, helt utan godhet. De är frusna i mörker, hopplöshet, högmod, ondska, avund och förtvivlan och så vidare. De är personliga, det är aktiva varelser, ytterst intelligenta och beräknande. De kommunicerar, du och jag har ju varit med om det, både tillsammans och individuellt i befrielsesituationer. Deras motto är allt utom Gud. Allt utom Gud går. Så varifrån kommer då det onda? Jesus han har en programförklaring i Johannes 8:44 där han beskriver Satan. Han säger så här. Pratar till fariseerna, säger han, ni har djävulen till far och vill följa i fars begär. Han har varit en mördare från början och har aldrig stått på sanningens sida, för det finns ingen sanning i honom. När han talar lögn talar han utifrån sig själv, för han är en lögnare och lögnens fader. Så Jesus beskriver Satan som en mördare som inte kan tala sanning. Och när han ljuger så talar han, det vill säga han ger utifrån det han själv har. Och det är ju det som är både Bibelns, kyrkohistoriens och vår personliga erfarenhet. Att det är som att demonerna har olika personligheter. Där de har vissa negativa egenskaper som de primärt företräder och ger vidare. Det kan vara otro, det kan vara självhat, det kan vara lusta, det kan vara högmod. Och Bibeln talar ju om det här, olika typer av andar. Och han är aktiv i att förstöra. I Matteus 13:19 säger Jesus, när någon hör ordet om riket men inte förstår det, då kommer en ond och rycker bort det som såddes i hans hjärta. Så att djävulen arbetar aktivt för att rycka bort det som Gud vill plantera i människors liv. Och Jesus säger att det som gör det möjligt är primärt att man inte förstår det man hör. Mm. Och det är därför som det är så viktigt att kommunicera gott. Och det är så viktigt att vi ber att människors hjärtan blir öppna. När jag ber för mina ofrälsta vänner och släktingar så ber jag primärt att de ska bli den goda jorden. Så när de väl hör så ska de höra och förstå så att de kan ta emot det. Så har du vänner, familjemedlemmar, släktingar som inte är troende än, be primärt att de ska bli den goda jorden. För Gud ser till att förr eller senare så drar han i dem. Och då hör de Guds ord.
Kanske genom dig, kanske genom någon annan, genom en dröm. Gud arbetar hur han vill. Men om någon då har ett öppet hjärta och förstår, så kommer det bära frukt. I Matteus 13 och 38 så säger Jesus, han pratar om åken. Åken i världen, den goda säden är rikets barn, ogräset är den ondes barn. Fienden som sådde i djävulen, skörden i tidens slut och skördemännen i änglarna. Så vi ser en aktiv fiende igen som sår. Han sår, han är aktiv. Så vad är demoner? Då finns det kyrkohistoriskt två uppfattningar om vad demoner är, om deras ursprung. Och den vanligaste uppfattningen är att demoner är de fallna änglar som följde Lucifer, som var en ängel i Guds tjänst, i hans fall. Lucifer blev högmodig, försökte ta Guds plats och störtades ner till jorden. Och en tredjedel av änglarna följde honom i hans uppror, och de är nu demonerna. En annan uppfattning är att vissa änglar föll, och de är nu i himlarymderna, som Paulus talar om. Furstar och väldigheter i himlarymderna. Och de demonerna som vi stöter på här på jorden, de är någonting annat. Och då är ju frågan, vad är de? Ja, denna teori är att de här andarna, demonerna som vi möter på jorden, de är en avkomma mellan fallna änglar och människor. Och i första Mosebok 6:1 så står det att när människorna började föröka sig på jorden och döttrar föddes åt dem, såg Guds söner att människornas döttrar var vackra, och de tog till hustrur alla de ville ha. Så teorin är att änglar föll tillsammans med Lucifer. Det är de som nu är furstarna. De hade samlag med människor som fick avkomma. Och när Noaks flod kom så dog de människorna som var avkomma, en mix mellan änglar som var fallna och människor. Och när de dog så levde deras andar kvar på jorden som onda andar. Och har man inte hört den här teorin förut så låter det ju som science fiction. Men om du tänker på den första teorin så kan ju den låta lika mycket som science fiction. Det handlar ju mest om vad man är uppväxt med. Flera kända kyrkofäder som till exempel Justinus Martyrien, Ireneus. Ireneus var för övrigt, han var biskop och kyrkoherde i Lyon i Frankrike. Och Ireneus var, han var lärjunge till en man som heter Polycarpos. Och hans skrifter finns fortfarande kvar. Och Polycarpos i sin tur, han var lärjunge till aposteln Johannes. Så att det här är väldigt nära Jesus. Vi har Johannes. Och så hade vi Polycarpos som var lärjunge till Johannes. Och sen Ireneus som var lärjunge till Polycarpos. Ireneus, han trodde på det här, den här senare. Att de var en avkomma. Justinus Martyren trodde, Ambrosius som var biskop i Rom under första århundradet, Clemens som levde på 200-talet, och man tror att det finns en dialog sparad, nedskriven mellan Clemens och aposteln Petrus. Henoksboken talar om det här. Så att det här är ingen senkommen science fictions variant av fallet, utan det är de här två teorierna som är de rådande. Och i väst kan man väl säga att den här där det bara är ett fall är den som har varit mest rådande. Men oavsett tolkning så blir ju vår förhållningssätt samma. Vår uppgift, oavsett demonernas ursprung, är att driva ut dem, att binda dem och se till att de inte får förstöra för människor. Så du måste inte lista ut vilken av de här två som är den rätta. Det kanske är så att det finns en tredje variant som vi inte ens känner till, som fullt ut är den rätta. Men att det blev ett fall, så långt är Bibeln klar. Och det här läser vi om i bland annat Jesaja 14, vers 12-15, där det står: hur har du inte fallit från himlen, du strålande stjärna, du gryningens son? Hur har du inte blivit fälld till jorden, du som slog ner folken till marken?
Du som sa i ditt hjärta, jag ska stiga upp till himlen. Jag ska resa min tron ovanför Guds stjärnor. Jag ska sätta mig på mötesberget längst upp i norr. Jag ska stiga upp över molnens höjder. Jag ska bli som den högste. Men ner till dödsriket störtades du, längst ner i graven. Och i Hesekiel 28, vers 11 så läser vi, Herrens ord kom till mig. Han sa, människobarn, stäm upp en sorgesång över kungen i Tyrus och säg till honom. Så säger Herren Gud. Och så kommer en beskrivning som är en beskrivning av kungen i Tyrus. Men vi kan också läsa mellan raderna att det beskriver också en varelse som inte är mänsklig. Så säger Herren Gud, du var en mönsterbild av fullkomlighet. Full av visdom och fullkomlig skönhet. Du var i Eden Guds lustgård. Kungen i Tyrus var ju inte i Eden. Höjd i alla slags ädelstenar. Kaniol, topas, kalsedon, krosolyt, onyx, jaspis, safir, granat och smaragd. Med guld var dina tamburiner och flöjter utsmyckade. Framställd den dag du skapades. Du var en smord, beskyddande kerub. Så återigen så ser vi att den här varelsen beskrivs som en änglavarelse. Och jag satte dig på Guds heliga berg. Där gick du omkring bland gnistrande stenar. Du var fullkomlig på dina vägar. Från den dag du skapades till dess att orättfärdighet blev funnen hos dig. Genom din stora handel fylldes du med våld och du syndade. Därför drev jag bort dig från Guds berg och förgjorde dig, du beskyddande kerub, mitt ibland de gnistrande stenarna. Eftersom ditt hjärta var högmodigt på grund av din skönhet och du förvärvade din visdom på grund av din prakt, kastade jag ner dig till jorden och utlämnade åt kungar till att beskåda. Så här talas det om att bli nerkastad till jorden. Genom dina många missgärningar och din oärliga handel vanhelgar du dina helgedomar. Därför lät jag eld gå ut från dig och den förtärde dig. Jag gjorde dig till aska på marken inför alla som såg dig. Alla som kände dig bland folket häpnade för dig. Du fick ett fasansfullt slut och du ska inte mer finnas till. Uppenbarelseboken är också full av beskrivningar på det här. Och bland annat i kapitel 12, vers 7, där det står, det blev en strid i himlen. Mikael och hans änglar stred mot draken. Och draken och hans änglar. Så här har vi med det här att djävulen var inte ensam, utan han hade också änglar med sig på sin sida. De stred, men han var inte stark nog. Och det fanns inte längre någon plats för dem i himlen. Och den store draken, den gamla ormen som kallades djävulen och Satan, hon som förleder hela världen, kastades ner på jorden och hans änglar kastades ner med honom. I vers 3, samma kapitel i 12, så står det så här. Och ett annat tecken visade sig på himlen och se en stor eldsröd drake med 7 huvuden och 10 horn och 7 kronor på sina huvuden. Hans stjärt svepte med sig en tredjedel av himlens stjärnor och han kastades ner på jorden. Så vi ser alltså ett fall, vi ser en kerub, förste skapad i stor skönhet, som drabbas av högmod. Han är ärad med 9 stenar, står det. Det som är intressant är att överste prästen i gamla förbundet, han blir ärad med 12 stenar. Och dessa varelser blir utstött av himlen och befinner sig nu antingen i andra himlen, i himlarymderna som Paulus talar om, eller här nere på jorden. Och i Efesierbrevet 2:1 så står det, också er har Gud gjort levande, ni som var döda genom era överträdelser och synder. Tidigare levde ni i den på den här världens sätt och följde härskaren över luftens välde, den ande som nu är verksam i olydnadens människor. Och Paulus säger vidare i Andra Korinthierbrevet 4:4 så står det att den här världens Gud, alltså denna världens Gud, har förblindat de otroende sinnen så att de inte ser ljuset som strålar från evangeliet om Kristi härlighet, han som är Guds avbild. Och sinne här på grekiska, om man tittar på det grekiska ordet här, det betyder att ha en mental uppfattning. En tanke eller sådant som man tänker. Så vad Paulus säger att denna världens furste har förblindat sättet att tänka eller den mentala uppfattningen hos människor så att de inte ser ljuset och kan bli räddade.
Johannes han skriver i sitt första brev i kapitel 5, vers 19. Vi vet att vi är av Gud och att hela världen är i den ondes våld. Men i Kolosserbrevet skriver Paulus 1:13. Han har frälst oss från mörkrets välde och fört oss in i sin älskade sons ljus. Så vi ser att människan utan Kristus har fått sina sinnen, sin tankeförmåga förblindad av denna världens Gud, det vill säga Satan. Men människan är genom Kristus befriad från mörkret. Och det är ju det som vi, exakt, vi ska göra. Vi ska, ja, hjälpa människor, ja, att bli befriade. Ja. En liten sån här liten parentes som jag tycker är väldigt vacker. När du läste de texterna om att det blir krig i himlen och att Satan gör uppror, då står det att Mikael band djävulen, inte Gud själv. Alltså, det är ungefär som att hade Gud själv agerat, då hade han liksom visat hela andevärlden och hela mänskligheten att Satan är ett hot. Jag måste själv ta itu med honom. Men Guds starkaste ängel Mikael vann faktiskt emot djävulen och kastade ut honom. Det är ungefär som att Gud liksom visar det. Mikael, nu har den här liksom, getningen, för att använda den här bilden. Jag tycker det är bättre om man blir med bilden av ett knott. För att ska man, är det sommar och man ska sova på kvällen i sin sommarstuga eller i sin lägenhet, vart man nu bor, och det är bzzz, det är ett litet ljud. Ett knott är ju totalt ofarligt, men det stör ju hela sommarnatten. Djävulens uppror mot Gud, hans röst av egoism och av högmod, var ju inget hot för Gud, men det störde Guds harmoni i himlen. Så han sa, Mikael, det här knottet här nu har det flugit runt här ganska länge och stört. Jag ger dig rätt, fånga honom och kasta ut honom i sommarstugan. Han ska inte vara här. Så det är en väldigt viktig poäng här som vi läser i Bibeln. Som Jesus visade då Johannes i den synen när han fick se in i det himmelska. Att Mikael, en av Guds änglar, är starkare än djävulen. Det är en jätteviktig poäng. Och någonstans då fattar man att ja, han är en kraftfull ängel, men inte ens bland änglarna är han den som är mäktigast. Däremot den mest lumska, den slugaste, den listigaste. Och ibland vinner ju ofta list över styrka. Ja. Jag var med i ett befrielsesamtal med en kvinna som i väldigt unga år, i 3-årsåldern faktiskt, hade blivit given, hon tillhörde ett naturfolk, hade blivit given till onda makter. Helgad, överlåten, given till dem. Och en del av den riten innehöll att man hade, vuxna män hade rituellt sex med henne. Och det här fortsatte under hela hennes barndom. Att man gav henne till män. Och när hon kom för befrielse så var det ju väldigt starkt på grund av de här pakterna, att hon har blivit överlåten, allt hon har varit med om och så här. Och när vi började be för henne så manifesterade sig demonerna och de talade och de skulle göra det ena och det tredje och de härjade och levde runt. Och så vid ett tillfälle så började hon tala i tungor. Men det var inte positiva tungor utan det var mörkt. Och jag säger, vad gör du? Och då svarar den här demonen, jag kallar på det mina. Jag kallar på det mina, jag kallar på förstärkning. Och då så sa jag att det kommer inte komma någon. Därför att jag har bett Gud att han ska vara ett ljus runt den här platsen. Så det kan inte komma någon undsättning. Men säg mig sanningen, visst är det så att änglarna från Gud är här? Och då, till vår förvåning, så stänger hon ögonen och bara kniper ögonen så här. Den här demonen hade ju tagit över henne. Och säger, jag vill inte se på dem. Jag vill inte se på dem. Så jag sa att jag befaller dig i Jesu namn att titta på änglarna. Och då öppnar hon ögonen och spärrar upp ögonen och skriker den här demonen. Nej, jag står inte ut med ljuset. Jag står inte ut med ljuset. Och så plötsligt så skriker han. Nej, nu kom försvarsadvokaten. Inte han. Nu kom försvarsadvokaten. Och då var det ju Jesus själv som kom in i rummet.
Och de vill inte nämna hans namn, utan de kallar honom försvarsadvokaten. Och plötsligt så vände hela den här situationen, för vi hade haft svårt att få ut den här demonen. Den var väldigt trilsk och vägrade, men när försvarsadvokaten kom, då kom också ett helt annat ljus, en helt annan auktoritet. Och en liten stund senare så blev hon fri. Och hon kom inte ihåg någonting. Hon kom till sina sinnen och tittade på oss. Är ni här? Vad roligt att ni är här. Har ni varit här länge? Ja, vi har varit här i nästan 2 timmar tillsammans med dig. Okej. Och säger hon så här. Jag har sett Jesus. Han är så vacker. Jag har sett Jesus. Han är så vacker. Så när vi brottades med makterna så hade hon en upplevelse av Kristus. Så det är precis som du säger, att de fruktar. Så vi får inte tro att de på något sätt är jämnbördiga. Och det står ju i Kolosserbrevet 2:15 att Kristus avväpnade härskarna och makterna och gjorde dem till allmänt åtlöje när han triumferade över dem på korset. Så han avväpnade makterna, det vill säga han tog makternas kraft och vapen ifrån dem och ställde dem till åtlöje. Så det vi gör när vi syndar, det är att vi ger dem makt tillbaka att ta inflytande över våra liv. Det är inte så att en demon bara kan knacka på och komma in, utan de behöver en rätt att vara i människan. Och ju starkare den rätten är, ju starkare blir inflytandet och ju starkare blir kraften. Jag hade en man som hade varit med i olika gäng och maffia konstellationer och levt ett aktivt liv i droger och mycket våld. Och så kom han till tro och så sa han att Magnus, jag tror på Gud, men jag tror inte på djävulen. Jag tror inte att det finns något mörker på det sättet. Och så att okej, det tror jag, men jag kan ju inte påverka din tro. Du får tro vad du vill. Det viktiga är att du tror på Jesus. Ja, det gör jag. Och så kom han fram för förbön vid ett tillfälle jag hade predikat, och när jag började be för honom så började han manifestera en demon. Och då så befallde jag den att lämna honom. Jag befallde det i Jesu namn att lämna. Men den lämnade inte. Den vägrade lyda mig, utan istället så fastnade den. De kan röra sig i kroppen, så den fastnade i halsen. Så han fick ingen luft. Så jag sa att i Jesu namn, gå ner. Så jag kan prata med honom igen. Och han, vad är det som händer? Vad är det som händer? Och sa att ja, det är ju det här du inte tror på. Och så frågade jag Herren, varför lydde inte den där demonen mig? Och så sa Herren, han viskar den här stilla rösten. Det låter som ens egna tankar. Och man tänker, är det här du Gud eller är det jag? Men så hörde jag den där stilla rösten säga att det där är en demon av trots. Och han vill vara trotsig. Så jag sa till honom att det jag tror händer med dig, det är att du har en demon av trots, för du vill vara trotsig. Och då sa han, det är sant Magnus. Jag vill vara trotsig. Jag vill vara trotsig hela mitt liv, ända sedan jag var liten. Jag vill vara trotsig. Och då sa jag till honom, då får du behålla din demon tills du inte vill vara trotsig längre. Så kom tillbaka till mig när du har varit trotsig klart, så ska jag be för dig. Ungefär 2 veckor senare så kom han tillbaka. Pastor Magnus, jag är färdig nu. Jag vill inte vara trotsig längre. Och så ledde jag honom en enkel bön att bekänna trots som synd. Och att avsäga sig den synden. Och att avsäga sig rätten som den demonen har till hans liv. Och den här demonen som vägrade lyda, den kom som en, bara som en vindpust och lämna honom. Han bara, det är borta, det är borta. Så att det förklarar och beskriver hur min inbjudan ger de här demonerna rätt till mitt liv. Så ju starkare rätten är, ju starkare kommer greppet över människan vara. Och det är därför som det är så viktigt, och det kommer vi prata om mer senare kvällar. Det här med att avsäga sig synder, att bekänna synder, men också inre helande. För inre helande kan också vara fönster. Med smärtan, trauma, sorger som inte blivit bearbetade kan också bli fönster som är öppna. Det kan vara så att det finns släktförbannelser. Så att det är inte du som har bjudit in det. Nej. Men genom att du är en del av en familj så finns det här i familjebanden, i blodsbanden. Och då kan det behöva brytas. Så ju starkare rätten är, ju starkare kommer greppet vara. Det är inte så att vi inte hade kunnat driva ut den där demonen. Men då gör de mer motstånd. Och när de gör mer motstånd så innebär det ofta mer fysisk smärta för den som blir befriad. I det här situationen så... Jag kan faktiskt berätta en berättelse som känns aktuell idag. Jag kommer från, att du nu satt en
några ungdomar då, på en folkhögskola. Vart det inte intressant utifrån att jag kommer berätta lite detaljer utifrån en människas liv. Och då skulle jag berätta hur det ibland fungerar med att höra från Gud. Och då nämnde jag ett exempel. Jag var nere, sa jag, en ort då, i Halland. Och säger den ena tonårstjejen då, 20 år. Det var hemma hos mig. Alltså då får du hjälpa mig nu så jag återberättar hela rätt. Så lite i världen. Så att det jag ska berätta för er nu, berättar jag för det här gänget som exempel. Och då sa han, ja det gällde min mamma. Så det här är intressant, det ska jag berätta för er nu. Det hände för flera år sedan, ganska många år sedan. Och jag berättar idag för en ungdomar. Och då visar så lite i världen att det hände hos den här familjen vars dotter jag träffade idag. Och då ringde mig och sa, Marcus, vi vet att du har lite erfarenhet av att befria hus och hem och människor från onda krafter. Alltså det är inte det jag liksom har som fokus, men det är ju att lyfta upp Jesus och visa på skaparen fadern. Men visst, kan du hjälpa oss? De som var borde. Det är spökar i vårat radhus. Det är steg på nätterna, köksluckorna slår och ni som har sett skräckfilmer, typ så. Ni som inte har sett det, ni vill inte se dem. Det var som att leva i mardröm. Jag kom dit och min hjärna var så inställd på att nu finns det någonting här i huset som inte är bra. Så någonting här i huset finns som inte är bra. Så jag gick runt i alla rum och frågade och jag, på något sätt, ibland när jag ber så blundar jag. För då ser jag bättre med mina inre ögon än med mina hjärtas ögon. Ibland tittar jag med ögonen för att se någonting jag kan se i detalj med ögonen som kan ge en ledtråd in i andliga. Så ibland när jag ber för människor i sammanhang går jag liksom utifrån och in. Det jag upplever med sinnen och sen försöker jag tolka bakom det. Ibland blundar jag och går inifrån ut. Och det enda jag såg, det var en polkagris sådär, som hänger på snöre. Sån här Walt Disney-polkagris. Jag tänkte, det här Marcus, det här är nog din sämsta dag någonsin som profet och bedjare och evangelist och allt folk kallar mig för. Idag är du inte skarp direkt. Och de som Marcus, nu har gått runt och bett, vad känner du liksom? Och då ljög jag. Alltså, jag känner ingenting. Och Marcus, någonting känner du väl? Jag ska vara helt ärlig, sa jag. Alltså, jag är ledsen. Ni har ringt till fel kille, till fel präst. Vid fel dag. För idag har jag inte mina bästa dagar. Det är inte min bästa dag. Det gäller att höra från Gud direkt. Så. Och får du då? Vad känner du ett mörker? Det enda jag ser, och det kommer tillbaka gång på gång på gång. Jag ser en polkagris som hänger. En sån här krok som hänger i snöre. Och det säger frun då. Det säger den flickans mamma som jag mötte idag. Wow! Nu förstår jag allt! Och jag sa, nu blir jag väldigt nyfiken för jag förstår ingenting. Hur kan det här vara en förklaring till liksom ondskan? Alltså Amalia som skapar polkagrisarna i Gränna. Jag tror inte hon har så mycket att göra med liksom, deras relation i huset. Men som att de följande, Marcus, som du vet, jag kommer från det här folket. Så, det vet du. Ja, jag vet om det. Och så, en stor del av mina vänner och liksom, min släkt är kristna. Vi tar vår tro väldigt seriöst. Min mamma är kristen. Min moster, hon var praktiserande häxa. Så alla min släkt håller på med olika former av magi. Och de har spott människor, lagt förbannelser på människor. Och mot pengar, tagit bort förbannelser. Och lagt förbannelser tillbaka på den som lagt förbannelsen. De har liksom hållit på med som schackpjäser med människors liv. Med mörker och med trolldom och magi. Och varje sommar sa min mamma till mig, är det inte roligt att åka med din jämnåriga kusin, på marknader i Sverige? Du får se hela Sverige, än att du är kvar här med mig, när jag måste jobba hela tiden. Så åkte med min moster, en jättefin kvinna, men hon var häxa. Och hon hade sin husvagn, där människor kunde bli spådda. Hon kunde bryta förbannelse och lägga förbannelse på någon annan motbetalning. Och för att få folk att komma till husvagnen och förtjäna pengar, så stod det två söta flickor med mörka ögon och mörkt hår i sommarklänningar och sålde polkagrisar som hängde på ett snöre. Nu fattar jag, Marcus. Problemen här i vårt radhus kommer ju inte från förra ägarna i radhuset. Det kommer ju från halva min släkt som håller på med djävulskap.
Så det bad vi en enkel bön bara och bröt, liksom, vi lossar de här banden liksom. Och då tänker det sån här Vilda Västern-film med ett lok liksom, och ett tåg, ett ånglok. Längst bak finns det en vagn där liksom, the bad guys håller till. De skjuter mot hjälten, hjälten skjuter tillbaka och de ligger där och skjuter på varandra och det är liksom dött läge. Det är någon dit som dör och kanske någon hjälte som dör. Så säger hjälte, jag har ett förslag. Istället för att hålla på liksom, och sitta här och skjuta fram tillbaka, låt oss lossa vagnen. Så han ålar sig fram, några skjuter sedan han ska bli träffad. Han lossar sprinten och kedjorna och plötsligt så rullar sista vagnen iväg. För den är inte längre kopplad till resten av loket. Och de är fria! De är fria! Man slipper på att skjuta för plötsligt är hotet borta. Så när vi lossade bandet till släkten som var på med mörker, då försvann allting. Och det är klart att polkar i sig var ju ingenting. Men det blev för henne en bild som inte jag fattade, men en väldigt tydlig bild för henne. Det handlar inte om huset. Det handlar om att vi måste bryta med den släkten och dess inflytande i våra liv. Mm. Så det har det varit fritt. Ja, det är fantastiskt. Och det har ju vi sett flera gånger, ja, både tillsammans när vi har bett, ja, för människor, ja, och individuellt. Ja. Just det att saker faktiskt kan hänga med som en, det var en bra bild, som en tågvagn. Ja. Och det kanske inte ens var jag som hade gjort det, utan, mm, det var min farfar eller min farfars, mm, far. Mm. Eller, det som är så underbart är ju att det här med befrielse, det är alla troendes tjänst. Jag har redan sagt initialt att det här är inte för några speciella, utan det är för alla troende. Och när vi läser evangelierna så ser vi ju tre huvuddelar i Jesu tjänst. Det står att han undervisade folket, han botade sjuka och gjorde under, och så drev han ut demoner. Det är de tre huvuddelarna vi ser i Jesu tjänst. Han undervisar, han botar och gör mirakel, och han driver ut demoner. Och dessa tre tecken följer som en presentation, en demonstration av att Guds rike har kommit. I Matteus 10:1 så står det att Jesus kallade till sig sina 12 lärjungar och gav dem makt att driva ut orena andar och bota alla slags sjukdomar och krämpor. Och samma auktoritet har blivit givet till församlingen och till alla troende genom att Jesus dog och uppstod och att vi har fått del av den helige ande. Jesus säger innan han lämnar lärjungarna att när den helige ande kommer över ska ni få kraft att bli mina vittnen. Och vad ska vi vittna om? Vi ska vittna om det som Jesus gjorde. Så att det här är för alla. Och Jesus själv säger i Lukas 11:20, om det är med Guds finger jag driver ut de onda andarna, då har Guds rike nått er. Så befrielse är ett av tecknen att nu är Guds rike här. I Markus 16:16 så säger Jesus, den som tror och blir döpt ska bli frälst. Den som inte tror ska bli fördömd. Och dessa tecken ska följa de som tror. I mitt namn ska de driva ut onda andar. De ska tala nya tungomål. De ska ta ormar med händerna och dricker de något dödligt gift ska ingenting skada dem. De ska lägga händerna på de sjuka och de ska bli friska. Och vi läser om Jesus i Markus 1:34. Han botade många som led av olika sjukdomar och drev ut många onda andar. Han tillät dem inte tala eftersom de visste vem han var. Och i Markus 1:39 så står det, han gick och predikade deras synagogor i hela Galileen och drev ut de onda andarna. Så att befrielse var en aktiv del i Jesu tjänst. Det var någonting som hände regelbundet, någonting som Jesus blev känd för. Tillsammans med massa andra saker naturligtvis. Kan jag bara lite inlägg? Absolut. Vi som ser det här, du ser det, antingen ser du det i Norge eller Sverige misstänker jag. Om inte du ser det via datorn någonstans. Men du har förmodligen din liksom, hemvist i Norge eller Sverige. I och med att du ser just det här programmet. Och vi som lever här i Skandinavien och i norra Europa. Vi lever i en kultur där man inte pratar om onda andar. Det känns som det finns inte. Och det finns ett uttryck som vars som då första då liksom ursprung är okänt. Vem som sa det först. Det finns många olika källor, men jag vet inte vem som var urkällan, så jag låter det vara tyst. Så går så här. Den största lögnen
Alltså djävulens bästa lögn någonsin. Det är när han har lurat mänskligheten att han inte finns. I västvärlden jobbar de onda krafterna i smyg. Alltså de jobbar bakom kulisserna. De använder liksom, mänskliga schackpjäser. De använder, liksom, de kan göra massa dumheter. Men de tar väldigt sällan liksom, och visar sig i det synliga. Men jag har rest i Indien. Jag har rest i Thailand. Jag har rest i Singapore. Jag har rest i Mexiko. Jag har rest i Sydamerika. Jag har rest i Sydeuropa. Jag har, liksom, jag har mött människor. Och i de delarna är det tvärtom. Där jobbar de onda krafterna genom att göra så mycket som möjligt väsen av sig för att skrämma människorna. Medan hos oss jobbar de som undercover. Så i våran kultur, för att vara jätteseriös nu, utan att ironisera oss i Sverige, så hela Sverige ryms i London. Vi är väldigt kaxiga i Sverige, för att vara en sån liten del av mänskligheten. Vi är väldigt kaxiga, Magnus. Vi är det. Vi är väldigt arroganta. Vi tror liksom att vi har det då, va? Medan i majoriteten av människor i hela världen, då är en erfarenhet av det mörka en, tyvärr, en naturlig del. I Indien, som är, nu har det gått om till Kina om några år i folkmängd. I Indien så blir du idiotförklarad om du inte tror på mörka krafter. Och där har djävulen jobbat så att om du inte offrar till de olika gudarna, då blir du drabbad av hämnd. Där är man i fruktan. Du måste blidka gudarna. Och då kan man komma dit som kristen med goda nyheter. Ni vill inte vara rädda. Ni vill inte leva i fruktan. Kristus är starkare. Men i våran kultur, då blir de här texterna lite konstiga. Dräva ut demoner. Det här känns så långt ifrån oss. Men i resten av världen, för vår lilla del, där vi tycker att vara så upplysta, fast egentligen är precis som den här mannen med star för ögonen som inte ser. I vår lilla värld tycker att det här är fantasier. Medan majoriteten av mänskligheten vet av erfarenhet att det här tyvärr är på riktigt. Ja. Och det är ju väldigt intressant, precis som du säger, hur olika kulturer ser på andligheten. Och att C.S. Lewis sa precis som du. Han sa ju att djävulen har två strategier. Den ena är att gömma sig och få människorna att inte tro att han finns. Mm. Och den andra är att övertyga människorna att det finns inte en demon i varje buske utan det finns tre. Mm. Och då blir människan vidskeplig. Då offras det till förfädernas andar och man vet aldrig när man liksom har på något sätt blidkat alla som behöver blidkas. Så att det blir två diken där det blir en tippning i båda fall, va? Antingen finns det ingenting andlighet eller så är det andlighet överallt och man kan aldrig vara riktigt säker. Och jag har ju också, precis som du, rest olika delar av världen och bott i Thailand och så vidare. Och det är ju precis som du säger, att där är andligheten högst normal. Jag lyssnade på en intervju med en chef för, vi ska inte nämna företaget, för en högt uppsatt chef på ett stort företag. Och då berättade de att när den här chefen var stationerad i Singapore så såg hon ett höghus som höll på att byggas. Och då byggde de ett stort hål mitt i höghuset. Så hon frågade folk, så här, varför är det hål i höghuset? Och alla hon frågade sa samma sak. Det är för att draken som beskyddar staden ska kunna se havet. Mm. Så de är rädda för att de ska skymma havssikten för draken som beskyddar staden som bor uppe i bergen. Så därför måste vi försäkra oss om att den kan se havet, annars får vi inte drakens välsignelse. Och hon tänkte att det där är ju outbildade människor. Så hon frågade kollegor och mer högt uppsatta människor. Alla hade samma svar. Jo, men det är för att draken ska kunna se. För dem var det inte en fråga om vidskepelse, det var fakta. Det finns en drake som vaktar staden. Och det här möter man. Det räcker att du flyger 2 timmar österut till Island. Island idag talar man fortfarande om vättarna, eller de är underjordiska. Så man bygger fortfarande vägar förbi vissa delar. Det menar på att här finns det krafter som inte... och jag är inte islänning, så jag ska inte liksom, jag går inte in nu och varken bekräftar eller dementerar de underjordiska varelserna i Island. Det är inte poängen.
Poängen är att även i Europa, i Island idag, har man samma tänk som i Thailand. Ja. Och när vi bodde i Thailand så byggde de precis klart den nya flygplatsen. Och då när man kör in till flygplatsen i Thailand, ni som har varit där, så är ju det en allé av änglar, statyer. Och så berättar de att de har ett tempel för skyddsanden som beskyddar flygplatsen. Och då berättade de för oss att när de byggde flygplatsen så hade en ande uppenbarat sig för byggnadsarbetarna och gråtit och stört arbetet. Så de hade kallat hit ett gäng buddhistpräster som hade gjort en seans och manat fram anden och frågat den: varför är du här? Varför gråter du? Varför stör du arbetarna? Och då hade anden sagt att jag är skyddsanden för den här flygplatsen, men jag har ingenstans att bo. Så då bestämde man helt sonika att bygga ett hus, ett tempel. Jag kan ju tänka om vi skulle bygga om Arlanda eller Landvetter och byggnadsarbetarna kom till sin förman och sa att det är en ande som stör oss, som gråter. Vi behöver nog bygga ett hus åt den här anden. Det funkar liksom inte i våran världsbild. Nu tror ju inte vi att det är en skyddsängel för flygplatsen, utan det är den här överdriften. Men det är intressant att det är så olika och att vi ibland glömmer av att i stora majoriteten av världen så är andligheten någonting väldigt aktivt, någonting väldigt påtagligt. Vi ska alldeles strax få höra en lovsång och efter det så ska vi kasta oss in i frågor och bönesvar. Men jag ska läsa en text från en av kyrkofäderna som beskriver, det här är från en sammanfattning, en bok som heter Filokalien, där man har sammanfattat några av den tidiga kyrkans skrifter och det de undervisar om. Då säger han så här: det är genom oss, människan, som Satan bekämpar Gud. Satan försöker att upphäva Guds vilja, förkroppsligad som den är, genom de gudomliga och livgivande budorden. Så det är genom oss, människan, som Satan försöker bekämpa Gud. Han försöker upphäva Guds vilja som är förkroppsligad i de gudomliga och livgivande budorden. Han försöker detta genom att förhindra oss att utföra dem. På samma sätt är det genom oss och genom den hjälp som Gud ger oss, som Gud strävar efter att uppnå sin heliga vilja och på så sätt besegra djävulens dödliga syften. Förgäves, det är ett bra ord, förgäves försöker djävulen att motsätta sig Gud genom att göra människan olydig mot Guds bud. För Gud använder i sin tur mänsklig svaghet för att störta ner och förstöra djävulens system. Det är uppenbart att alla budskap i evangeliets lagar är för den trepartiga själen som gör det hälsosamt att följa dem. Så själen mår bra av att följa Guds bud. Djävulen andra sidan, han kämpar dag och natt mot själen. Men om man kämpar mot det så är det klart att han kämpar mot Kristus själv. Eftersom Kristus är den som har gett oss buden. Så det är alltså genom oss som han försöker bekämpa Gud. Men det är också genom oss som Gud bekämpar mörkret. Så det här med befrielse, det är för oss alla. Det är för dig, det är för mig. Och vi ska få höra en sång nu och efter det så kommer vi tillbaka. Och då ska vi ta oss an frågor och bönämnen som har kommit in. Frågestund och betjäning. Vi ska be och tala ut ord av frihet. En fråga, det är att det berättas i den tidiga kyrkan, till och med tidigare än de här ökenfäderna och de här kyrkofäderna, alltså i Bibelns tid, alltså när Bibeln skrevs, berättas det om att när Paulus började predika med Jesus så var det några män, några bröder. Så, ett män, Skefas söner står det i Bibeln. Det finns olika uttal. Som står att de gick till en man som hade i sig mörka krafter.
och sa så här: vi besvär er vid den Jesus som Paulus predikar. Står det. Och den här då, onda anden skrattade, det var ett hånskratt. Så de mötte så den här bröderna då, va? Och det står att de flydde därifrån blodiga och trasiga och rädda då, va? Så. Det vill säga, de hade inte den minsta liksom möjlighet att liksom på något sätt hjälpa den mannen. Snarare blir de skadade av demonen. Men det spännande är att så här står det i Bibeln, om man läser tydligt. Då säger han så här. Säger de här demonerna till de här och männen då. Paulus känner vi. Och Jesus känner vi till. De vågar inte säga att de känner Jesus. De visste, precis som du sa med Åk, att han är försvarsadvokaten. Va? De vågar inte ens säga att de visste mycket väl vem Kristus var. Utan Paulus känner vi. Och Jesus känner till. Men vilka är ni? Alltså, namnet Jesus. Ropar man Jesus, liksom, då kommer han på sekunden. Svar ja. Alltså, vi måste skilja mellan äpplen och päron här. Äpplen är, så fort du ropar Jesus hjälp mig, då är han där. Det är äpplena. Päronen är, du kan inte använda Jesu namn som en magisk liksom, ritual om du inte känner honom. Det funkar inte så. Du kan inte använda Guds namn som är liksom att liksom, nu ska jag kasta ut dig ur en människa om du inte känner honom du ropar på. Så den här texten är inte ett tecken som ska, det är inte en text som egentligen säger att det finns krafter som är för farliga, för starka för att kunna liksom möta. Utan det är en text som säger att vi kan inte använda Jesus som en liksom magisk trollformel om vi inte har relation till honom. Utan i hela den bibliska liksom världen så, va? Då handlar det om att... jag ska visa saker nu. Kan jag få kameran på både mig och Magnus? Kan jag få en... Här har du Magnus. Magnus, kan du göra mig nu en tittande tjänst? Genom att du lämnar studion. Du går ut så att under trippla citationstecken jag slipper se dig, min älskade vän. Så va? Nu har Magnus lämnat den här liksom, studion. Han är inte här. Här är det en tom stol. Nu kan det vara så här. Nu skulle Magnus i princip kunna förstöra hela mitt exempel. Han skulle kunna förstöra det jag vill säga och liksom förstöra resten av sändningen genom att inte dyka upp. Men jag har förtroende för Magnus. Jag har lärt känna Magnus och det kommer en liten lek med ord här. Förtroende är för den troende. Ändå göteborgare. Förtroende är för den troende. Jag har förtroende för Magnus. Min tro på att Magnus kommer komma när jag ropar på honom är inte för att jag har liksom pumpat upp en tro. Nu tror jag. Utan jag har lärt känna Magnus. Jag är trygg med vem han är. Jag vet att han älskar er. Det är därför han är här med kvällarna. Och han älskar mig. Vi är goda vänner. Vi är bröder i Herren. Jag vet att han älskar Kristus. Så att när hon säger, Magnus, välkommen in igen. Och vips kom han. Och Magnus kom ju för att han och jag har en relation. Så när jag ropade, Magnus kom, så kom du. För jag har förtroende för en relation till dig. Så funkar det med Kristus. Du kan inte pumpa upp liksom en tro, nu tror jag. Utan det handlar om att man har förtroende för Jesus. För man har relation med honom. Men du kan inte använda namnet Jesus. Om han inte är viktig i ditt liv. Du kan ropa på honom och han hjälper dig. Men du kan inte gå in i mörkret, i kampen mot mörkret, om du inte vill veta av ljuset. Mm. Bra exempel. Och man kan ju också säga att det är ju så att Gud beskyddar oss. Ja. Men det kan ju också vara så att vi saknar auktoritet på ett visst område därför att jag själv lever i samma synd. Ja. Så om jag till exempel... vi kan ta ett exempel. Jag lider själv av
som jag pratade om tidigare, jag tittar på pornografi och jag är bunden till det. Då kommer jag med största sannolikhet inte ha auktoritet när jag försöker driva ut en ande av lusta ur en annan person. Därför att jag är själv öppen för det. Mm. Så Jesus kommer alltid beskydda mig. Han kommer till mig så fort jag ropar på honom. Men det kan också vara så att jag inte har auktoritet på ett område därför att jag själv är öppen i det området. Och nu ska jag vara lite ärlig mot dig då. Vi har pratat, du och jag. Sådär, jag hade en period där jag såg väldigt mycket mycket actionfilmer. Och jag har sånt rättvisepatos i mig. Jag blir väldigt irriterad när liksom, de onda männen i en film kränker kvinnor och barn och beter sig som kräk. Och då vill jag att hjälten ska vinna mot de onda och inte bara slå ner han, för då kan han ju resa sig igen, utan det måste bli av nacken på han. Det måste ju, som nu är jag lite så här självironisk, det måste ju döda eländet så han inte kan göra mer. Och jag såg en film, och nu ska vi känna en synd för er här. Jag såg en film och det var det en kvinna som blev utnyttjad av en man, och det var väldigt vidrigt. Hon lyckades fly och tog en spade och slog honom. Och då hör jag mig själv säga, men slå honom igen då. Hur svårt kan det vara att ta spaden? Och sen vill jag inte säga mer vad jag sa att hon ska göra med spaden, för det är inte lämpligt för tittarna att se. Eller för min mun att tala ut. Om jag med min mun talar ut hat, vad jag vill ska hända med en människa som skadar andra människor, och jag frossar i hatet och frossar i hämnden, då är det svårt för mig att kasta ut en ande av hat ur en människa. För jag själv fyller mig med hat och till och med talar ut hat med min egen mun. Då kan inte Gud använda mig just när det gäller hat. Så numera så byter jag kanal eller pausar filmen om jag känner att jag blir för upprörd. För jag vill inte fylla mig med det. Absolut. Så det är inte så att man behöver vara rädd för att det här ska hända, som står i Apostlagärningarna om Skevas söner. Man får ju också inse att olika människor har olika auktoritet beroende på det mandat man har fått av Kristus och också lydnad till Kristus. Jesus säger att ni är mina vänner om ni gör det jag befallt er. Så man kan växa i auktoritet. Man kan växa. Kärleken, den får man alltid. Den kommer utan kostnad. Men att bygga upp en auktoritet och ett förtroende i Guds ögon och som har en påverkan i den andliga världen, det kommer genom att vandra tillsammans med Herren i ödmjukhet, i lydnad, att man gång på gång visar sig följa Herren när Herren vill att man ska följa. Och det är inte så att om man misslyckas så är det kört, utan man får alltid en ny chans. Men att ha en historia med Gud kommer bygga mer auktoritet i andevärlden. Och att inte ha en historia med Gud. Och då menar jag inte så att när du har blivit nyfrälst att du inte kan driva ut demoner, därför att det kan du med en gång. Men om du som troende bygger en historia att du inte följer Gud, då bygger du inte auktoritet. Och oftast är det ju så att vi börjar i den grunda delen av poolen. Vi ber för någon som har huvudvärk och vi ber för någon som kanske har mardrömmar, och så successivt så växer vi i tro. Och när tron växer så växer också vår auktoritet, därför att allting i Guds rike öppnas genom tro. Tron är nyckeln till allting i Guds rike. Sen när vi väl genom tron har öppnat nyckeln, så är kärleken valutan vi använder i Guds rike. Kärleken är det största, så vi använder kärleken. Det är det som är drivkraften till allt vi gör. Men det löses upp och låses upp genom tro. Och sen i hoppet, det är linsen vi har. Det är glasögonen vi bär. Vi ser verkligheten med Guds hopp. Så allting måste lösas upp. Och då kan det ju vara så att du har tro på ett område, men inte tro på ett annat. När jag åkte till Filippinerna och såg mängder med människor bli helade på några missionsresor, då bara min tro för helande bara liksom sprang ju i taket. Men det betyder ju inte per definition att jag har samma tro att Gud ska ta hand om och hjälpa mig när det gäller mina räkningar och min personliga ekonomi. Eller att jag har samma tro när det gäller befrielse.
Så det är möjligt för människan att ha tro på ett område och att ha mindre tro på ett annat område. Mm. Och det är därför som vi behöver bygga, vad ska man säga, de andliga musklerna tillsammans med Gud. Och det gör vi i den här relationen, förtroendet. Ja. Ja. Vi gör det genom att vara lydiga, att vara ödmjuka, att vara kärleksfulla, att följa Kristus. Då bygger vi liksom den här andliga musklerna. I och med att den andliga världen, på något sätt, vi lever ju i ett samhälle nu där det är så lätt att lura andra. Och sen vara ärlig till och med sig själv ibland. Vi har våra Facebook och våra Instagram. Är man ung har man Snap. Och allt annat. Men man behöver våra sociala medier. Och då kan man lägga upp en bild. Och man ser superglad ut. Fy, man är glad med sitt glas med cider eller sin kolaglas. Man är så glad sådär, va? Man är jätteglad. Men jag vet ju. Nummer ett vet jag att jag fick ta 4 kort innan jag lyckades se glad ut i ögonen. För jag var inte glad. Jag får lägga på 3 olika filter för att skapa den effekten att se glad ut. Och jag kan lura alla andra att jag är glad. Men jag vet att jag inte är glad. Och de här kommer till de mörka krafterna. De vet ju vem jag egentligen är. De vet hur jag egentligen lever. Så att när det kommer till befrielse, då funkar inte Instagram och Facebook-kristendom längre. Då funkar inte det, det man kan så lura att man har. Och man tar bara så här då. Vad är det som händer att när någon människa i kyrkan eller i en annan lokal bara säger Jesus. Jesus. Underbara Kristus Jesus. Fyll detta rummet med din kärlek. Åh Jesus. När han ber det, då verkligen känner man rummet fylls med kärlek. Vet ni varför? För han ber inte bara den bönen när folk tittar på kyrkan. Han ber den bönen varje dag. Så när han ber den i mikrofon, då är det bara, då är det som, då har han bett den bön och levt ett liv med Kristus alltid. Och det är väldigt skillnad på att man har relation till Kristus än att man ber det för att det ska se bra ut eller låta bra ut. Så därför så, det går inte som för att använda modern svenska råd, det går inte att giddra med demoner. Det går inte att lura dem, utan de vet ju vilka vi egentligen är. Mm. Absolut. Vi har fått in en fråga här. Jag var uppväxt i en svår dysfunktionell familj med droger, våld, svek, aggression. Jag förstår idag att Gud har skyddat mig genom allt detta, annars hade jag inte levt. Jag undrar om min uppväxt har öppnat mig för demoner. Jag har inte skällt att droger eller levt ett destruktivt liv på det sättet, utan försökt överleva och ta hand om mig själv med Guds hjälp. Jag har 2 syskon som dog i missbruk. Pappa led av svår psykisk sjukdom och dog tidigt. Mamma var också psykiskt sjuk under min uppväxt och utsatte mig för ett självmordsförsök där jag räddade henne. Kommer demonisk kraft in genom andras påverkan? Mamma, pappa, syskon och så vidare. Då funkar det ju så här att jag brukar säga att huden är ju vårt beskydd emot bakterier och så vidare. Och vi har ett naturligt skydd genom att vi skapar ett Guds avbild mot mörka makter. Om jag får en rispa så är jag potentiellt öppen för bakterier, virus, smuts och så vidare. Och på samma sätt funkar det i det andliga. Och då kan det vara så att jag syndar eller jag blir syndad emot. Och det är 2 olika saker. När jag syndar så är vägen att jag bekänner min synd och får ta emot Guds frihet, förlåtelse. När någon syndar mot mig så behöver jag förlåta dem som syndar mot mig. Det är vägen till min frihet. Nu säger ju inte varken du eller jag att den här personen som har skickat in det här har demoner, för det vet inte vi. Det kan vara så att Gud har beskyddat dig och du har själsliga sår på grund av det du har upplevt, men du har inga demoner. Så kan det mycket väl vara. Men det kan också vara så att genom alla trauma och den synd som begåtts mot dig så har de upplevelserna gjort att du har liksom ett öppet sår, vad ska man säga, i din själsliga hud, så att demoner liksom kan kroka in och det kan komma in lite bakterier och sådär. Oftast, inte alltid, oftast är det så att de krokar i.
Men då är det antagligen inte demonerna som är problemet, utan det som är problemet är snarare att själen inte har fått läka. För när själen väl får läka så är det som att då växer det där ihop och då tappar de sitt grepp om oss. Den där ångesten, den där oron, de där självmordstankarna, självhatet, det liksom har inget grepp om det längre. Det blir som att det är tyflon, ni vet, som i stekpannorna, att det fastnar inte längre. Så ibland är inte befrielse lösningen, utan ibland är inre helande lösningen. Hur vet jag om jag har en demon? Ja, det kan ju vara svårt att veta, men om jag har återupprepade mardrömmar som är av samma art hela tiden, till exempel att jag blir dödad eller att jag blir jagad av demoner eller monster, och det spelar ingen roll vad jag gör, de vinner alltid. Om jag har återupprepade upplevelser att onda andra kommer till mig i sömnen, men jag upplever det som att jag inte sover nästan, och det finns ju många människor, det talas ju inte så mycket om, men för oss, vi möter ju det återkommande att människor har upplevelser där det kommer andar i sömnen och de upplever att de har sex med dem, de blir våldtagna, de vill inte det här, men de upplever det och de vaknar upp och det känns som att det har hänt på riktigt fast det var i sömnen. Eller om det är så att du har ett område där du kan inte vinna seger, hur mycket du än försöker. Hur mycket du än ber, hur mycket du än läser Bibeln, så vinner du inte seger över självhatet. Eller du vinner inte seger över frestelsen att titta på porr. Eller du vinner inte seger över vad det nu kan vara. Om det är så att du har något av det här, då kan det vara en indikation på att det finns en demonisk krok som behöver lossas. Väldigt många gånger så går inre helande och befrielse hand i hand. Ibland är det så att det inre helandet kommer genom befrielsen. Och ibland är det så att det inre helandet kommer först. Och när själen väl har helats, minnet har helats, traumat har helats, så finns det inget kvar för demonen att hålla fast vid. Vi kommer att undervisa om det imorgon. Ja. Imorgon kommer det bli undervisning om just själens helande. Så att vi stannar där idag. Så du som vill på något sätt, som behöver hjälp, antingen för egen del eller för någon som du bryr dig om sin del, och få lite mer kunskap om hur funkar det med, vad är förhållandet mellan att bli själsligt helad och andligt fri? Så kommer vi tala om det imorgon. Utifrån vad hände på korset och vad hände på uppståndelsen. Det är spännande, för någonting hände nämligen när Jesus dog för världen, och något annat hände i våra liv när han uppstod från döden. En cliffhanger, men det tar vi imorgon. Vi har fått en fråga här om tryckande tankar och känslor från barndomen som jag inte kommer loss ifrån. Och då är det ju så att vi kan fastna i vår egen historia. Det kan vara så att en del av mig fastnar i en upplevelse och så har jag inte verktygen att komma vidare. Och verktygen i det här fallet är ju, hur ska jag bearbeta mina känslor? För det är ju det allting handlar om, hur bearbetar jag mina känslor? Om jag inte kan bearbeta mina känslor, då fryses den känslan som jag hade, som var traumatisk eller jobbig. Och då är det som att jag sitter fast där. Och om vi tänker oss en tidslinje här, och det här hände när jag var 6 år, och så lever jag mitt liv och nu är jag 36. Så är det som att man tänker sig att man har ett starkt gummiband som fortfarande sitter fast i mig och som sitter fast i den här upplevelsen. Och när jag då från framtiden möter någonting som påminner om min upplevelse som jag inte kunde bearbeta, då kastas jag tillbaka känslomässigt till den här gamla upplevelsen. Och då är det som att jag återupplever allt igen. Och det kan ju vara både positiva och negativa uppgifter. Innan jag flög tillbaka till Sverige från Sydney så satt jag i bilen och det var sensommar. De har ju andra årstider än vad vi har. Det är tvärtom. När det är vinter här så är det sommar där och tvärtom. Och så var det sensommar och det var det här liksom sensommarljuset. Och jag körde med öppna fönster. Det var kanske 20 grader ute.
och vinden fläktade i mitt hår som jag inte har. Och så hade de precis klippt gräset. Och den vinden, ljuset och doften av gräs, plötsligt kom jag ihåg. Och det blev liksom lika levande som bilen jag satt i första dagen på sommarlovet när man var 8 och spelade fotboll med kompisarna. Och det liksom bara strömmade över mig och blev så verkligt. Och det där, jag är 49 då, det har inte jag tänkt på, ja, kanske på de senaste 40 åren. Har inte jag tänkt på den tanken. Men det blev så levande, därför att det var någonting som triggade, i det här fallet, ett väldigt positivt minne. Det vi pratar om nu är ju när det triggar negativa minnen. Om man liksom inte kommer ur, och då är vägen framåt att gå bakåt. Då är vägen framåt att bjuda in Kristus i den upplevelsen. Att säga till Jesus, Jesus, jag ger dig tillåtelse att komma in i den här upplevelsen, i det här minnet. Och jag ger dig tillåtelse att hela det. Det vi gör, för att vi inte, jag tror inte att vi är skapta till att uppleva smärta. Vi är inte speciellt väl rustade för att uppleva smärta. Så det vi gör lite till mans är att när vi upplever smärta, speciellt smärta som vi inte har verktyg för att härbärgera, då kapslar vi in den och så försöker vi isolera den. Men det är ungefär som, jag hörde en berättelse som jag inte vet är sann, men det var en som sa att under andra världskriget så hade man i olika länder senapsgas som man skulle använda om det behövdes. Och efter kriget så behövde man inte mer och så blev det förbjudet. Så då kastade man de här tunnorna i havet och så var de borta och så var det löst. Problemet är ju att över tid så började de där tunnorna rosta och så började den där gasen läcka ut i vattnet där vi badar och vi fiskar och så började det påverka allting. Och om den bilden är sann eller inte spelar inte så stor roll, för principen är densamma, att vi kan kapsla in det där onda, det där smärtsamma. Och så kan vi kasta det i glömskans hav, ner i det undermedvetna. Men förr eller senare så kommer det bara läcka. Och det kommer påverka inte bara ett område i mitt liv, utan fler och fler områden. Och då kan vi springa från det. Men lösningen är att göra precis tvärtom. Att bjuda in Kristus i det. Och demonerna vill knyta sig till de där upplevelserna. I form av rädsla, i form av smärta och så vidare. Men ofta så tappar de sitt grepp när helandet kommer. Har du något du vill tillägga där? Alltså, när vi ger vår smärta till Jesus, det är då vi kan bli helade. Jag älskar det står i Korintierbrevet kapitel 2, när Paulus står inför Korint och säger så här: när jag kom till er syskon var det inte någon förkrossande vältaligt jag förkunnade Guds hemlighet för er. Jag var svag och rädd och full av ängslan och bävan. Den jag ville veta av när jag var hos er, det var Jesus Kristus, den korsfäste Kristus. Först talar han om hur svag han var. Sen talar han om, han ville bara tala om Jesus svaghet, om Jesu kors. Sen sa han, för er tro ska du inte bygga på mänsklig vältalighet utan på Guds kraft. Så det finns en hemlighet där. När vi ger vår svaghet, alltså när våra sår möter Kristi sår, då sker helandet. Men när vi gömmer undan våra sår, då kan de inte bli helade. Vi fick in en fråga här. Menar ni att anden kan vara krossad? Det är ju så att ande, själ och kropp är ju tre delar som människan är byggd av. Och i Gamla testamentet så används själ och ande, det är samma ord om vartannat. I Nya testamentet så finns det en differering där mellan ande, själ och kropp. Paulus han ber att vi ska helgas helt och fullt till ande, själ och kropp. Och det är ju en annan undervisning om ande, själ och kropp. Men det kan ju vara så att en del av mig är krossad, för att använda den som frågade språk här. Det betyder ju inte att hela jag är krossad. Jag kan ju ha tre brutna fingrar på en hand och två brutna fingrar på andra handen, men det betyder inte att alla fingrar är brutna. Och på samma sätt är det ju med själen. Själen har många rum. Själen har många delar. Människan är inte bara liksom endimensionell, en kropp. Och sen har vi en själ och en ande.
i bemärkelsen att det inte finns delar. Kroppen är olika delar. Den har ett huvud, den har fötter. Den är ett, men den är många delar. Själen och anden är likadan. Här har vi på den frågan. Är det lite liknande det du talade förut om vårt första pasta, eller andra pasta var det kanske? Du talade om hur ondskan kom till på jorden. Och att det finns två sätt att se på det här med änglar. Är det de liksom, andarna av föreningen, alltså den sataniska föreningen mellan en ängel och en människa? Alltså en hybrid som Gud verkligen inte alls ville. Är det som andra av dem eller är det fallna änglar? Och när det kommer till det här finns det olika syn att se på det. Är min ande fullkomlig för att Kristi ande bor i mig? Jag har liksom, Guds ande bor i mig och Guds ande är perfekt. Så utifrån en stor del av kyrkan, de menar på att anden är ren. Anden är perfekt, för det är Kristi ande i mig. Medan en annan del av kyrkan talar om att på samma sätt som min själ är på nytt född, men det är en process, så är min ande fylld av Guds ande, men det är en enda process att bli uppfylld av Kristus fullt ut. Så att på den frågan, jag låter er som ser det här själva på något sätt. Ni får läsa Bibeln och själv kom fram till hur ser du på anden? Är din ande och Guds ande liksom ett, så din ande är fullkomlig och så att det är själen som är trasig? Men utifrån vad Paulus säger så här däremot, och det, nu kan jag tycka om att liksom hålla mig till Bibeln och inte spekulera för mycket. Står det så här: låt anden leda er så ger ni inte efter för köttets begär. Står det i Galaterbrevet. Det är alltså, och köttet inte kroppen. En del tror att kroppen är ond och anden är god. Du var inne på något helt annat än kristen tro, det heter gnosticism. Liksom. Allt det här är ont, men andliga är vackert och rent. Det är inte det vi talar om, men alltså, våra impulser av egoism, av girighet, helt enkelt synd. Då låter vi, när vi låter anden inom oss leda oss. Det är som att när jag väljer att låta min ande koppla med själen, då vinner ljuset över mina beslut. Men när jag väljer att låta min själ koppla med köttet, det vill säga min egoism, då vinner de över mina beslut. Så någonstans så är det nu så att vår ande kan vi välja. Om vi låter liksom anden koppla med själen, då leder det till helhet och helighet. Men om vi inte låter anden vara med, vi låter själen koppla med vår trasighet, då leder det till trasighet. Amen. Amen. Jag håller med. God teologi. Ska vi ta och be lite för de bönerna som har kommit in? Tycker jag. Mm. Absolut. Då är det ju många som har skickat in att ni vill ha förbön för tankar och känslor och förvirring över framtiden och så vidare. Någon skriver be för mig och de jag ber för. Någon behöver helande för sina visdomständer. Någon som kämpar med depression. Det är en kvinna som har blivit frälst, men hon behöver få ett nytt möte med Gud för att få hjälp med långdragen ångest och så vidare. Så vi ska ta alla bönämnena. Ja. Och så ber vi för dem alla tillsammans. Vi ska be för en dam med stresshuvudvärk. Vi ska be för en kvinna som ska förbön för sin mamma på äldreboende. Då hon känner sig... De talar illa om henne, hon blir illa behandlad. Vi ska be att Gud är med där, skydda henne. Vi ska be för en bror som sitter fast i ett missbruk. Han har en tro. Det är bönämnen om syskon. Det är mammor. Det är rädsla, det är ångest. Vi ska be nu att Kristus planterar hopp. Jag älskar de här bilderna på att det är ett frö som planteras. Det är hopp. Ibland sker en förändring så här.
Vi har varit med om som blixtnedslag. Då det är som vända på en hand. Jag har sett det många gånger. Men majoriteten av gångerna är det inte det. Det är en process. Vi ska be att ett frö liksom planteras så att hoppet antingen återvänder eller för första gången landar. Amen. Låt oss be. Mm. Jesus, vi tackar dig. Vi tackar dig, Fader. Vi tackar dig, Herre. Jesus, vi tackar dig för att du kom för att de inte göra fiendens gärningar, står det. Och jag tackar dig för din egen proklamförklaring att du är ljuset och ljuset har inte övervunnit mörkret. Johannes 1. Så vi kommer till dig, Kristus, du som är ljuset, du som kom för att de inte göra fiendens gärningar. Du som kom för att befria de fångna, hela dem som är brustna, de som har ett förkrossat hjärta. Så Jesus, vi ber för var och en som tittar på det här live. Vi ber för dem här som tittar på det i efterhand, som behöver få möta dig i form av upprättelse, Herre. I form av frihet från ångest, Herre. I form av helande, Herre. Och vi ber att du ska komma till dem just nu, Herre. Jag ber, Fader, att de som just nu tittar på det här, om det är live eller om de tittar på det i efterhand, som lider av ångest, där de kanske till och med känner ångesten just nu. Just nu ber jag specifikt för dem, Herre. Och jag ber, Herre, att när de tar emot den här förbönen, så om du upplever ångest, om du brottas med ångest just nu, om du ser det här i efterhand men brottas med ångest, så sätt dig till rätta. Sätt dig i en avslappnad position. Och så bara lyssna på den här bönen och så bara ta emot Guds frid som Markus och jag löser över dig just nu. Så Jesus, vi talar till var och ens själ som behöver ro. Och vi löser Herrens frid. Och vi andas på dig genom internet, genom kameran, precis som Kristus andades på lärjungarna. Och han sa, min frid ger jag er. Mm. Och så andades han på dem. Så nu andas vi på dig. Och vi ber, Herre, fyll varje plats. Fyll varje del i själen just nu. Herre, den här själen som är så orolig så att självmord är ett alternativ. Vi talar till den själen och vi binder den självmordstanken. Och vi bryter den i Jesu namn. Och den hopplösheten som är knuten till det här, den bryter vi också. Och så löser vi Guds frid som övergår allt förstånd. Vi löser över i dig nu i Jesu namn. Så jag skulle uppmuntra dig som behöver frihet från ångest att bara andas in och säga, andas in, jag andas in din frid och jag andas ut min ofrid. Och så bara, Kristus, jag andas in din frid och jag andas ut min ofrid. Och så låt det bara fyllas och marineras av Guds närvaro. Jag löser det över dig just nu. Jag talar till förvirring, alla de här förvirrande tankarna som liksom bara, man får inte stopp på dem. Att jag stillar den där förvirringen i Jesu namn. Och istället så löser jag Guds ljus över dina tankar. Guds ljus över din tankevärld. Och Jesus, ursäkta. Jesus, jag ber att du ska ge verktygen till var och en som brottas med ångest. Så att de kan hitta roten till ångesten tillsammans med dig. Och att ni kan få lösa upp den roten, Herre. Så att frid kan vara fundamentet här. Jag ber om det i Jesu Kristi namn. Amen. Jesus Kristus. Jag ska be nu för dig som plågas av mardrömmar. Jesus Kristus. Att natten blir en tid på dygnet då du får kraft. Och inte blir berövad, bestulen på kraft. Om du inte har en bibel hemma. Så finns det på nätet. Ladda ner en bibelapp. Bara söka på Bibeln. Finns den där? Eller söka på Bibeln på nätet. Så läser du psalm 91 ikväll. Psalm 91. En psalm om Guds beskydd. Nu ska jag be ut beskydd över dig. Och nu ska jag som Jesu tjänare bryta mardrömmar. Och byta ut känslan av ofrid och obehag emot
Guds närvaro. Och jag ger inga löften och säger att en bön nu och allting förändras. Jag ska tala in att ett frö av frid blir planterat i dig. Och att det blir det trät som ger dig skugga, som skyddar dig från sveda, som blir en trygghet för dig. Och är det några demoniska krafter, om det är någonting mer än liksom en själsliga vardröm, om det är något andligt otyg, så säg till Jesus där du är: Jesus, jag ger dig rätt att ta bort det här. Jag ger dig rätten. Du är världens ljus. Du är mitt ljus. Du är världens frälsare och räddning. Du är min frälsare, min räddning. Du är universums herre. Jag ger dig rätten att vara min herre i mitt liv. Jag ger dig rätten att ta bort allting som plågar mig. Och tala ut var orden. Så att jag kommer nu be före, så tar jag en kort paus, så upprepar du mina ord bara. Så hjälper jag dig att kunna be. Och nu säger jag Markus, och du säger ditt namn. Du som är universums skapare och ursprung. Nu kommer jag, Markus, till dig. Du vet allt om mig. Du vet mina sidor jag är stolt över. Och de sidor jag vill gömma undan som jag skäms över. Jag kommer som jag är. Och Jesus Kristus, jag tackar dig Jesus, att när du dog på korset, då bar du allt som förstör mitt liv. Det jag har gjort emot andra som plågar mig, så fyller med skam och skuld. Och det andra har gjort emot mig som har sårat mig, så fyller med skam och smärta. Jag ger dig detta. Både det jag har gjort som har sårat mig själv och andra, och det andra har gjort som har sårat mig. Jag ger dig de här såren. Jag ger dig de här handlingarna. Och tackar Jesus att du dog på korset för att bryta både skulden och förbannelsen. Jag tackar att du uppstod Jesus för att ge mig av ditt liv. Och nu Jesus Kristus, ger dig rätt att ta bort allt från mitt sinne, alla tankar, alla känslor, alla minnen bakåt, alla drömmar framåt, mitt varande här och nu. Ger dig rätt att ta bort allt som förstör för mig. Jag tackar dig Jesus att du dog och uppstod för att ta bort detta, för istället fylla mig med din frid. Jag tar emot din frid. Jag tar emot din närvaro. Jesus Kristus, du är min Herre. Jag ger dig min ande, det djupaste i mig, platsen för din närvaro. Jag ger dig min själ, mina tankar, mina känslor. Jag ger dig min kropp, den del av mig som är biologiskt mig. Vänster och höger, hjärnhalva. Frontaloben, centralhjärnan, reptilhjärnan, centralnervsystemet. Allt vad som är jag, rent biologiskt. Jag ger dig allt, Gud. Jag ger dig mina drömmar. Fyll mig, Jesus, med ljusa drömmar. Du fader, du som är fader och ljus. Allt kommer från dig i goda gåvor, för du är ljus, Gud. Fyll mig med ljusa tankar, ljusa drömmar. Och du helige ande, som är Guds närvaro på jorden, som förmedlar himmelen till jorden. Fyll mina drömmar med ljusa drömmar, med fina drömmar, med vackra drömmar. Den här bönen ber jag till dig, du Gud som är ett och samtidigt tre. Skaparen, befriaren och livgivaren, Fader, Son, Ande. Fyll mig och byt ut mina mardrömmar mot drömmar av frid. Amen. Amen. Vi ska också be för er som har skickat in att ni behöver helande, fysiskt helande. Så vi ber för var och en som behöver ett fysiskt helande just nu. Så att vad du kan göra om du vill, det är att du lägger handen på det ställe där du behöver helande. Och så ska Markus och jag be tillsammans med dig. Och det som två eller tre kommer överens om att be om, det ska de få av Fadern. Så vi kommer överens, vi två, tillsammans med dig som behöver ett helande, att Gud ska röra vid din kropp just nu. Så om du vill, så lägg som ett tecken på den här överenskommelsen. Lägg handen på det stället som behöver helande. Så ber vi nu. Herre,
Vi tackar dig för att du kom för att hela. Och du säger om dig själv att du är Herren, vår läkare. Och vi åkallar dig, Gud, du som är Herren, vår läkare. Jag ber för var och en nu, Fader, som behöver någon form av fysiskt helande, Herre. Vi står på ditt ord, Herre. De två eller tre kommer överens om att be om, det ska de få, Fadern. Så vi tror, Herre. Vi tror att du helar just nu. Jag löser din helande kraft över var och en som behöver helande. Allt ifrån visdomständer till krånglande magar, till migrän, till cancer, Herre. Vad det än är, Herre, så löser vi Guds helande kraft just nu. I Jesu Kristi namn. I Jesu Kristi Nazarena. Och vi tackar dig, Fader. Vi tar emot din helande kraft just nu, Herre. Herre, vi säger, vi ger dig tillåtelse. Säg den bönen efter mig om du vill. Jag ger dig tillåtelse, Herre, att röra vid min kropp. Det står att när den blinde mannen fördes fram utanför Jeriko, som ropade på Kristus, Davids son, förbarmade över mig. Alla visste att han var blind. Och Jesus såg att han var blind. Och ändå så står det att när han fördes fram till Jesus så frågade Jesus, vad vill du att jag ska göra för dig? Så ibland så ligger nyckeln i att säga till Jesus, jag ger dig tillåtelse att röra vid mina visdomständer. Jag vill att du gör det. Eller jag ger dig tillåtelse, Jesus, att röra vid min stressmage. Jag vill det. Att uttrycka med sin mun vad man vill att Gud ska göra. För Jesus själv frågar, vad vill du att jag ska göra för dig? Han frågar Petrus, vem säger ni att jag är? Kristus bjuder in oss i den här dialogen. Så jag bara uppmuntrar dig att bara fråga Herren. Tänk att Herren frågar dig, vad vill du att jag ska göra för dig? Så Herre, vi vill att du rör vid oss. Vi bjuder in dig, rör vid var och en. Precis som med den blinde mannen utanför Jeriko. När du frågade honom, så rör vi var och en. Precis nu när de kungör sitt hjärtas begär, Herre. När de kungör sin hjärtas längtan. Det här är vad vi vill. Ditt namn till ära, Herre. Vi prisar och upphöjer dig, Jesus. Vi prisar och upphöjer dig, Jesus. Vi tackar dig, Fader, Jesus Kristus. Ibland kan det vara så att kroppsliga problem har själsliga förklaringar. Det är tyvärr vanligare än vad vi tror. Stress leder till magkatarr och oro leder till huvudvärk och så vidare. Jag vill ta in en bön av frid i din själ. Frid i din själ. Helan för din själ. Och ibland kan själens helande leda till kroppens helande. Och jag är noga med det. Både jag och Magnus är noga med det. Och även imorgon Mikael, han kommer, vår broder och vän. Vi har inte mandat och ge dig några löften. Det sista som ska hända, det som du minst av allt behöver och som inte kommer hända i det här programmen, det är att du hör någon av oss ge dig ett löfte. Så går du till sängs mer besviken, mer uppgiven, för du känner dig misslyckad. För det är de här männen som säger sig känna Jesus lovar, händer inte. Vi har inte mandat att ge några löften, men vi har mandat att tala ut böner över dig. Vi har mandat att välsigna dig. Vi har mandat att befalla det mörka vika undan. Det gör vi. Men vi kan inte ge några löften om att livet förvandlas. För det mandatet har vi inte. Men vi ska be för det nu. Så lägg handen på hjärtat. Jag tycker jag ger en fin bön, för hjärtat är på något sätt, det är symbolen i Bibeln för den vi är. För vår själ. Jesus, nu ber jag för mina bröder och systrar. Några är yngre än mig. Några är äldre än mig. Vare sig de har XY-kromosomer. Eller XX-kromosomer. Så är de skapade till din avbild. Du har skapat dem en själ som ska känna. Som ska kunna älska. Vi är gudalika i att vi kan älska. Vi kan bry oss om, vi kan känna, vi har empati. Men ibland det som är vår största gåva är också där vi blir mest utsatta. Vi blir skadade i vår gåva att känna och uppleva. Här talar jag ut läkedom i varje själ som är stukad. I varje hjärta som har blivit sårat och skadat, Herre. Jag tackar dig för att hela Bibeln andas i alla böcker. Texter om att du, Gud, på ett särskilt sätt bryr dig om dem som har ett
förkrossat hjärta och en ödmjuk ande. Där man känner sig brusten och misslyckad och trasig och utanför och missad. Alla de här, när vi känner oss som inte alls värdiga dig eller ingen tänker på oss, så vi är missade av alla. De stunderna, de dagarna, de perioderna, då har du ett särskilt öga till oss. Särskilt mycket kärlek till oss. För då vill du visa oss mer än någonsin hur djupt älskad vi är av dig. Så nu talar jag ut din kärlek in i varje hjärta. Och här är som han sjunger den här julsalmen. I varje hjärta armt och blid. Sen du är en stråle blir det väl. En stråle av Guds kärleksljus. Kärleksljus i signad, i det här fallet sommartid. Herre, jag verkligen talar ut det. Fyll varje hjärta med en ljusstråle just nu av hopp. Fyll med en stråle av himmels ljus, av Kristus själv som är världens ljus. Och penetrera, skingra den mörka molnen så det kommer in ljus. I Jesu Kristi namn talar jag in ljus i varje själ som just nu känns mörk, kall och ruggig. Amen. Mm. Jag upplevde som att Herren gav mig ett ord. Jag såg som en syn i mitt inre en trasig armbåge. Och jag upplever som att det är någon som tittar på den här sändningen, kanske nu eller senare, som har en trasig armbåge som Gud vill hela. Och det jag upplevde som Gud sa till mig var att det här är en olycka som har hänt när du åkte skidor. Så om du har en trasig armbåge, och framförallt då om du har en trasig armbåge från en skidolycka, så hör gärna av det till oss. Bara som en bekräftelse på att Gud gör saker. Men jag ska be för den här armbågen nu. Mm. Och om du har en trasig armbåge och det inte var en skidolycka, så ta till den här bönen i alla fall. Herre, jag ber för den här armbågen, Fader. Och jag ber att du ska hela varje ligament, varje led, varje fäste, varje ben, Fader, som behöver helas. Om det är så att det fortfarande finns smärta i armbågen, så be att du ska hela den smärtan nu, Fader. Herre, vi ber och vi har sett och vi har hört om hur du till och med tar bort metall som är inopererat som stöd för benen. Så Herre, är det som behövs, så ber vi att du ska förlösa ditt mirakel just nu och hela den här armbågen, Fader. Hela den just nu, Herre. Låt din helande kraft komma över. Låt full rörlighet komma tillbaka, Herre. Låt flexibilitet och styrka komma tillbaka. Och jag ber att du ska återställa den här armbågen till sin forna kondition när den var helt frisk, Herre. Därför att det står, se, jag gör allting nytt. Så jag löser ditt helande över den här armbågen i Jesu Kristi Nazarens namn. Och jag upplever också som Herren säger att det är någon som du har försämrad syn, framförallt på ditt högra öga. Ditt vänstra öga är relativt god syn på, men ditt högra öga har du försämrad syn på. Och jag upplever som att Gud bara liksom vill hela det just nu. Så är det du. Har du försämrad syn på höger öga, så bara lägg handen på ditt högra öga och så ber vi tillsammans. Herre, jag ber för det här ögat. Jag ber att det som gör det suddigt, om det är att linsen inte kan fokusera, om det är starr eller om det är, herre, det finns ju så många komplikationer på ett öga, herre. Och jag vet inte hälften, men oavsett anledning, oavsett orsak, så talar jag helande till det här ögat. Nu jag talar till det här ögat att full syn, helande åt synnerven i Jesu Kristi Nazarenan. Fullt helande till det här ögat. Nu i Jesu Kristi namn. I Jesu Kristi Nazarenan. Vi tackar dig, Fader. Vi tackar dig. Har du något mer som du upplevt? Ja, det är någon som har mardrömmar. Du har en stor drömfångare över din säng. Det är som sån här, det är fjädrar en ring. Och sen är det som garn som är ett mönster i mitten där. Spänt i en båge. Du kan googla drömfångare så ser du om det är det du har. Jag är försiktig med att säga att vissa saker per automatik för med sig andligt mörker. Men i det här fallet så är det kopplat till den drömfången. Så släng den. Eld upp den. Bryt sönder den.
Ha inte kvar den på sängen, för det är den som är, i ditt fall är orsaken till dina mardrömmar. Så. Med det sagt så säger inte jag att om du fjädrar över din säng att det är en liksom portal till det mörka. Men just i det här fallet så är det så. För den är inte ren alls. Så. Finns också någon som ser det här. Du går regelbundet till en spiritist. Alltså du går till ett medium för att få råd. Så här funkar de här krafterna. De ger dig rätt råd gång 1, 2, 3 och 4. Då är du fast. Då är det små saker. De ger dig rätt om kanske någon vinst när du spelar på en häst. Kan ge dig rätt angående någon liten detalj i livet. Och då har du som fått deras förtroende. Och du tänker, det är inte så farligt. Det är inte så farligt. Sen börjar de här krafterna och du litar på dem. Och rätt som det är så lyder och kraft och lyssnar till dem när det är ett större beslut. Och du kan bli totalt lurad. För som vi sa förut, till och med när djävulen talar sanning ljuger han. Och om du är ärlig mot dig själv, var det, så är bismaken när du går därifrån inte att du känner dig uppfylld av en glädje och frid. Det är en fascination, det är en förundran, men du känner inte den djupa friden. Bibeln varnar inte för att gå till spiritister och liksom medium för att det inte funkar. Den varnar för att det funkar. Men du får inte de svaren som hjälper längden och du faktiskt dras bort ifrån Guds närhet, ifrån Jesus själv. Så att ett råd till dig, säg dig själv, nej, från och med nu söker jag min framtidstrygghet hos skaparen, fadern. Hos Kristus Jesus befriaren och hos anden som är som livgivaren som leder mig. Så byt ut det som leder fel emot han som är vägen, sanningen och livet. Så slipper du de här frågorna. Och du vet precis att det är du när jag säger det här just nu. Så i Jesu namn, lycka till nu med att säga nej till detta. Och du har, det är ditt val. Säg nej till det så att du framöver kan slippa öppna upp dig för den här portalen emot halvsanningarna som blir till helugner som leder till ett liv utan Guds frid. Mm. Amen. Underbart. Underbart, Marcus. Ja. Vänner, jätteroligt att ni har varit med oss. Vi har ungefär 10 minuter kvar. Så det finns fortfarande tid att skicka in bönämnen och någon kort fråga. Och hinner vi inte med det idag så tar vi det imorgon. Och imorgon har vi ju vår gode vän Micke Joffs med oss. Ja. Från Stockholm. Micke är en väldigt spännande person. En god vän till oss som har mycket erfarenhet när det gäller den andliga verkligheten. Både den positiva och den negativa. Och vi kommer ju tala inte bara om demoner utan Nej. Vi kommer ju tala om änglar också. Ja, jag tänker att imorgon tycker jag att det har varit så mycket fokus på det mörka. Jag berättade om den här ögat som brann, som spelade kyla. Imorgon tänker jag att det får bli lite mer. Men kan vi inte Magnus nu... Kan inte du berätta något vackert möte av en himmelsk ängel? Imorgon ska jag berätta om när Kristus mötte mig hemma i soffan. Men det tar vi imorgon. Ja, och jag kan berätta ett av mina faktiskt starkaste upplevelser med Kristus. Det var när jag var tonåring och missade bussen. Jag skulle praktisera på en restaurang. Jag läste till kock. Och missade bussen, vilket jag ofta gjorde. Tidsoptimist som jag var och är. Så jag cyklade istället. Och det här var ju på det glada 80-talet när det inte var coolt att ha cykelhjälm, så jag hade ingen hjälm. Och i en korsning så ser jag att det kommer en bil från höger och tänker att jag cyklar, så jag företräder, så jag stannade inte. Och han såg inte mig utan körde på mig. Och jag kommer inte ihåg någonting från själva upplevelsen av olyckan, utan det jag kommer ihåg var att jag var i ambulansen. Och i ambulansen så säger jag till ambulansföraren, eller han som sköter mig där, att jag kommer dö nu. Och jag är kristen och jag kommer komma till himlen. Och det är jätteviktigt att du också tar emot Jesus så du kan komma till himlen. Och sen kan inte jag förklara det på något annat sätt än att jag dog.
Jag var inte längre i ambulansen. Allting var glasklart. Jag är fullt medvetande. Och jag är på en plats som har en frid som jag inte kan förklara. Jag kan inte förklara den på något sätt. Det är det djupaste jag någonsin har upplevt. Och jag tänkte att om evigheten bara är att stå här i den här friden, så är det det bästa som har hänt mig. Och sen så kommer Jesus gående mot mig. Och jag ropar till honom, Jesus jag kommer nu, jag kommer nu. Och så stannar han och så säger han, min son det är inte dags för dig än. Jag har mycket kvar för dig att göra. Och jag bara ropar, Jesus jag vill inte tillbaka, jag vill stanna här hos dig. Och så han, min son det är inte dags för dig än. Och plötsligt så är det som att jag sugs ut, jag kan inte förklara det på något annat sätt. Och så vaknar jag, då ligger jag på akuten på Sahlgrenska och de håller på att sy ihop mitt huvud. Jag hade krossat huvudet. Men det var wow. Det var en fantastisk upplevelse. Den friden, den glädjen och den värmen, det var helt fantastiskt. Så tack så jättemycket för att ni har tittat ikväll. Jättevälkomna att vara med oss torsdag, imorgon. Sen ja. Fredag och sen lördag. Precis. Nu vill jag tala ut Guds välsignelse. Gör det. Jag vill be ut det och jag vill tala ut över dig. Så öppna upp ditt hjärta. Och ta emot det här över ditt liv. Och Guds välsignelse, det är ingen ramsa. Det är Guds närvaro som lyfter, befriar och bär. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Och Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig av sin frid och fred. I Gud Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Gud är med dig. Gud var med dig. Och Gud kommer vara med dig. Han som är det ständiga jag är på din sida i livet. Amen. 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 Tack så mycket.